Ja, titta. Titta. It's alive. It's alive. Vad roligt, Conny. Ja, ja, för fan. Ja, kära vänner. Mm, fantastisk tid. Eller vad säger du? Ja. Det kan man ju säga. Det är lite småfantastiskt. Oh ja. Mm. Nu fan händer det. Konstigt nog så verkar det som... Det hände mer grejer den här veckan än förra veckan. Som jag uppfattar det. Ja, jag är lite inne på det också. Och jag misstänker jag att det kommer hända mer. Det var ju konstigt att det liksom på något vis verkade accelerera rätt kraftigt. Trots att det gick så in i helvete dåligt i det här amerikanska mellanårsvalet. Ja, alltså det gick så dåligt för Trump så nu måste han hämnas. Ja. Så dåligt gick det alltså. Ja, jag tror det faktiskt. Ja. Ja. Det var tvungen att gå så dåligt innan han kunde hämnas. Ja, man kan säga att nu är det massor medialt skitnödigt alltså. Så det lite jävlar lätt in i lådan. Och då skriver vi den 18 november 2022. Det gör vi. Minns han, det var ju lördag igår kväll kan man ju säga. Men bortsett från det. Den sena natten. Ja, vi låter lite whisky på rösten. Men det var bara whiskysås tror jag. Någon övrig whisky såg vi inte röken av. Ja, nej, det gjorde vi inte. I och för sig var ju den ganska rökig. Så det kan vara det. Ja, det kan vara det. Ja. Det. Ja, som sagt, det är fredag och då är det dags. Då är det dags för ett fredagsmys. Ja. Fantastiskt. Och som vanligt det största av tack för allt ni gör, ni är fantastiska. Det är otroligt roligt att se den här utvecklingen. Och, ja, vi får ju numera medhåll från även från alternativmedia. Ja, de börjar närma sig så ja. Efter ett decennium. Ja, helt plötsligt har de upptäckt det här med Wallenberg. Fantastiskt. Man känner liksom ett anslag. Liksom, men du, varför först nu? What took you so long? Ja. Det blir ju så alltså tyvärr. Man kan ju inte säga, man kan inte gärna säga från deras sida då att jag är lite trög i huvudet och 10 år att fatta. Nej, men å andra sidan om man inte kan säga det, vad kan de säga då? Vad gjorde det med flit? Ja, jag vet inte. Eller, antingen har de gjort det med flit eller så har de, eller så är de så jävla tröga i skallen som de inte fattat för nu. Nej, jag vet faktiskt inte. Nej. Det där är lite märkligt alltså. Men som sagt, det största av tack för allt ni gör i det här. Ni delar och ligger i. Och ja, tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten och under poddarna. Och nu, mina vänner, så är det så att den här Free People's Movement, ja, nu är det aktuellt att sprida det här alltså. Nu är det viktigt. Den gör så jävligt bra nu. Det kan man säga. När till och med våra egna alternativmedier har fattat. Då kan man säga att det är nästan sist på jorden. Men jag vet inte vad fan man ska säga. Jag vet inte. Och det går ju skitdåligt såg jag. Men vi kommer kanske tillbaka till det. För Xi Jinping och Vladimir Putin. De är förnedrade. Ja, och Donald Trump. Ja, de är förnedrade. Och inte nog med att de är förnedrade. Svensk media uppmanar alltså den svenska befolkningen att gotta sig i deras förnedring också. Förnedring och det är så charmigt liksom som man bara, jummi. Om det skulle bli så att vi hamnar på någon form av förlorarsida, tror du det där är någon bra strategi då har sagt så? Nej, jag vet inte, det känns som att det var Aftonbladet för mig där, va? Det känns som att man bollar upp för för smashläge typ liksom. Jag lobbar. Nej. Så är det. Ja. Och ryska försvarsministeriet som är liksom de här som bygger av tvättmaskiner och snor fartkameror liksom i andra länder och bygger vapen och allt. Ja, jag vet inte allt de hittar på. Kluriga jävla. Ja, det verkar konstigt. Men de har lanserat ett nytt system här då. Nya avantgardkomplexet alltså. Det är ett strategiskt missilsystem som har då en hypersonisk glidande bevingad stridsspets alltså. Men hur går det med vårt luftvärn du förresten? Det ska vi ge bort. Ja, vi behöver inget sånt för vi är fan alliansfria. Ja, vi är fortfarande och de där är väl lätt då, för våra mäktiga. Ha.
Ja, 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 ja. Kom igen nu, svenska soldater skjuter ner dem med slangbällor. De är ju supersoldater. Mm. Vi har för fan, dessutom har vi ju hemvärldssoldater som är utbildade av världens dyraste militärer. Liksom, vad fan ska ryssarna göra? Nej, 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 för fan. Nej, det är kört för putter. Det är det, ja, det är det. Mm. Jaha, och Iran, när vi inte smugglar in, eller Siemens smugglar in grejer där och mutar och har sig då. Ja. De börjar nu anklaga då CIA och Mossad för att, fast Mossad, inte det israelerna? Jo, det jag tror det var. Ja, så är det. Hur var det med deras demokrati? Den var djupt förankrad, kan man säga, enligt Netanyahu. Det var ju så, ja. Ja, det fanns ju helt enkelt ingen. De här senaste tidens våldsamma kravaller och sådär, det verkar som att någon finansierar liksom några sådana här, ja, jag vet inte, NGO-grejer. Ja, det verkar lite så alltså. De där verkar finnas lite överallt. De verkar finnas globalt faktiskt, ja. Det verkar vara liksom ett modus operandi man använt sig av rätt mycket. Frågan är, ibland kan man undra om de använt sig av något annat någon gång. Någon liksom. Gång? Nej, men det är ju lite mer oklart faktiskt. Det är fan det liksom. Det. Ja. Men det har ju sin fördel att det är som det är. För har du väl sett det en gång så känner du igen ett mönster, så känner du igen ett mönster. Liksom. Ja, men så alltså. Ja. Och ja, USA och Israel har skapat nytt IS alltså. Kan man tolka in det som att den förra skapelsen då IS, vem låg bakom den då alltså? Ja, det är ju ganska glasklart för den som inte är görsvensk. Liksom. Men det som jag tycker är lite, de pratar ju fortfarande länder, det är precis som djupa staten inte finns liksom. Nej. Men, ja, vi har, men det är väl inte riktigt moget? Nej, ändå, exakt. Jag. Så jag tänkte så här, vi har inte kommit så långt än i den allmänna opinionsbildningen. Liksom. Nej, man måste ta det här i delar, för ni märkte själva hur det varit med det här valet då, va? Och det vart inte vita springaren och riddaren där. Det kom ju inte in, va? Och jävla folk gav upp hordvis alltså. Ja. Jävla nu är det kört. Nu är det kört, nu är det kört, va? Och sen tog det, man kan säga så här, hade de väntat, håll i käften lite 10 timmar, då hade de kunnat haft heden i behåll då. Ja. Absolut. Men sen är det väl det där också. Det måste liksom kanske mätas åt andra hållet nu. Det måste det. Alltså det är hela tiden en pågående process av att skilja agnarna från vetet. Det är inget snack om så. Den processen slutar aldrig. Den är alltid igång liksom. Det måste vara de här preferenskartorna, de är ju vad de är liksom. Ja. Och sen kan jag ju säga, alltså, för min egen del så här rent emotionellt så hade jag liksom jublat om de gick in nu och tog djupa starten, träsk med eldkastare och grejer, bara av med huvudet här och där så. Men när jag väl har liksom gått igenom det där emotionella moraset och lugnat ner mig lite och börjat titta på det rent intellektuellt, så förstår jag att det finns inte ett enda argument för att göra så. Det måste vara det bästa att dra det här i långbänk för att exponera det så att människor ser tillräckligt många. Jo, men om man nu säger så här, för jag vet att jag har sagt det en gång faktiskt, det här, att det här är en stingoperation. Ja, och en sån tar lite tid alltså. Ja, och då är det ju också, i det ligger ju det här, som FIFA och sånt här liksom. Det ligger ju liksom med i det här paketet. Och det här Qatar nu, de skulle ju förbjuda bira också. Ja, visst, det var ju jävla populärt. Men det där är ju, vi tittade lite på det igår faktiskt, med fotboll och världens största sport. Och FIFA då bildades där på 50-talet och hej. Och det intressanta med allt detta är det är samtidigt som tvn kommer. Mm. Bröd underhållning, ja. Och vi är mest korrumperade landet på planeten när det gäller fotbollsspel. Ja. Och ordförande i UEFA, han hade ingen aning. Nej. Han var vit som snö. Jo. Han var nämligen svensk. Mm. Det var han alltså. Så är det. Det var ju lite speciellt ändå. Ja, och man kan väl också säga då när Lennart Johansson förlorade den här omröstningen, så då var det nog ganska många som förstod att nu är det något annat. Borde ha varit för. Men de som inte förstod, de körde ju på som vanligt. Och nu sitter de där sitter. Nu sitter de där de sitter. Och han Sepp Blatter, han fick ingenting av någon konstig anledning. Undrar vad det kan ha berott på. Ja, kanske han bara gjorde som han blev tillsagd helt enkelt. Ja, man vet ju inte. Ja. Aftonbladet i alla fall nu tycker att, Trumps hämnd.
Bidens familj ska utredas. Ja, är det en hämnd att utreda? Men alla som tittar på detta vet ju vad Hunter Biden är och laptopen. Och när Aftonbladet då får skriva att oh, det är en hämnd ändå. Kom igen nu för fan. Ja, men alltså. Ja, men det är ju som jag sa, nu är det massmedialt skitnödigt alltså. Fy fan, nu krystas det. Vi vinner det här hur lätt och hur stort som helst om vi bara håller huvudet kallt. Det är inget annat. Det är bara det som gäller. Och inte rusa med chanserna och skrika av med man huvudet. Man måste erkänna att man ibland blir förargad och det är av ondo. Mm. Det är ingen bra grej alltså. Då får man helt enkelt sitta still. Faktiskt. Tills det har gått över liksom. Ja. Men med det sagt så ska man, för det är ju som du säger, man måste ju erkänna. Du kan ju inte hålla på och förnika med dina egna känslor. Men då ska jag inte låta någon styra och så här. Då hamnar man. Ja, men det har väl hänt då någon gång att man tyckte, fan, samla in skiten och skjuta av dem. Av med så. Huvudet! liksom, värre än alldeles i lunden. Ja, hela strukturen som är under det här, den ska ha kvar då alltså. Hur ska det annars kunna växa ut nya? Då är det ju svårt att tro varför vi lämnar dem inte ut de här då. Från djupa statens sida. Ta de här och så är de nöjda sen då. Kan de ha köpslagan på det temat alltså. Det verkar inte bli så heller. Ja, det var en 12 minuter lång film då som innehåller sex och droger och som kan användas som vapen mot president Biden. Det är ju också konstigt så här. Hur kan, om det är en sanningsenlig film och den ska väl hålla rättsligt i så fall då. Då förstår inte jag. Varför ska man skriva att det är ett vapen mot han? Visst, men det är ju inte fel i så. Om den är autentiskt och beskriver missförhållanden så vet inte jag liksom. Ska man inte använda det vapnet då? Nej, det är ett vapen. Ska inte använda det? Låt dem hålla på. Ja, nej. Men det är väl, Anders Lindberg, din jävla ormtunga. Ja. Och fast det gick så in i helvete dåligt med allting då, hela det här valet. Ja, och katastrof för Trump. Och så vart det ju lite republikansk majoritet, i alla fall i kongressen, den här utredningsmakten som typ, jag har faktiskt framhållit vid några enstaka tillfällen att det är nog bra att ha den alltså. Den kan vara en fin grej alltså. De fick det då, där det behövdes helt enkelt. Ja, precis faktiskt. Och valet är ju inte klart än heller. Nej, det räknas om och det är... Och det ska göras så. Det är ju redan klart att det är en del grejer ska göras så. Jag undrar vad det kan sluta med. Inte katastrof för någon i alla fall. Ja. Det kommer sluta med katastrof för en hel del verklighetsförfattningar. Det kan man säga, det kan man säga. Ja, varför får jag alltid känslan av skolgården i mellanstadiet när den typen av påståenden dyker upp? En kommentar från den här Starboy där. Ja, vad ska man säga? Det blir ju lite på den nivån. Liksom. Ja, visst. Det blir lite halvjönsigt helt enkelt. Alltså. Jaha. Och imorgon då ska strömmen gå upp lite grann. Var det 100% det var? Eller hur mycket typ, var? Ja, men det är ju gott att de vet det i förväg i alla fall. Så det vi har pratat om någon utbudssida eller produktionssida här. Så någon konsumtionssida här borta. Så en ledning emellan då. Så är det någonting mitt på mitten. En mystisk säck som rör sig och hoppar upp. Jag kommer på vad den här säcken innehåller. Aha, påsar. Nej, inflation. En inflationssäck. Som sagt, nu imorgon blir alltså strömmen dyrare och det tycker då Madame Strandberg att beror det möjligen då på att lönerna har stigit alltså. Och det måste man ju säga. Det är ju så en gängse ekonomisk teoribildning så är ju faktiskt det orsaken då. Jag tycker det är fantastiskt fin kommentar. Ja, då kan man säga, då undrar man varför inte det svenska folket jublar nu. Hurra, löneförhöjning! Ja, visst. Löneinflation. Ja, men varför? Det måste ju vara det då. Sett att de har fått mer lön. Nej. För samtidigt så har jag ändå uppfattning av att om säger man till folk att det är löneinflation så det tar de som negativt. Ja. Det tror jag nog. Inflation är ju negativt. Republikanerna i representanthuset de la upp på Twitter då att Hunter Bidens laptop is real. Den är äkta, den är Och så är det ju, så jag vet inte vad fan ska vi säga om det. Det är bara att titta här nu på Aftonbladet och de andra jävla slaskmedierna får
Ja, blir tvingade att skriva om detta. För att de skulle kunna göra som de gärna plägar göra och inte nämna någonting alls. Det kan de fett glömma. Det kommer inte gå den här gången. Nej. De kommer bli tvungna att adressera det. Och det är... Hur är det som det är liksom? Och det var ju som sagt det här mellanårsvalet hände ju faktiskt samtidigt som det hände en del andra grejer som vi kommer tillbaka till. Mm. Det var ju lite kritiskt det här datumet den 16 där då, när det blev klart. Mm. Det var lite annat som blev klart i Tyskland. Och så var det, ja. Berlin specifikt. Ja, just det. Ja. Och så vitt det var känt va, så var väl i alla fall Stuttgart inblandad lite grann. Ja, det hörde vi. I det här med 2020 va. Mm, det var någon räd där va, tror jag. Mm. Det fick vi uppgifter om när det var i alla fall 2020 år. Ja. Mm. Men sen en annan sak också nu, det är mycket så här val och valfusk och sånt på det här och det här. Så här. Brasilien. Ja, just det, precis. Ja. Brasilien, alltså det är miljoner människor ute på gatorna och höjda. Och det är... Alltså det är sån öronbedövande tystnad i svensk media. Så... Men som sagt, det här med att exaltera sinnesstämningsskapande åtgärder på folkmassor så att säga. Mm. Det där är lite som det är va? Och jag är inte riktigt säker på att det här är någonting som lämpar sig för svenskt vidkommande. Jag tror att svenskt vidkommande är nog mindre lämpat för att det är lätt att infiltrera så att säga. Det där, det är lätt att få... Har du en billig befolkning så har du. Erbjud lite pengar bara till. Ja, just det är ju det. Men det är ju inte svenskt att muta. Nej, det är inte något som svenskar ägnar sig åt. Så det... jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Dubba om det här landet i Mutanien. Ja, fast nästa år så blir vi ju får vi ordförandeskapet i EU också. Då ska vi prioritera tillväxt och Ukraina. Ja. Och den här tillväxten, jag förmodar det är ekonomisk tillväxt då. Så, men har inte vi redan folk som ska göra det, de här särskilda ambassadörerna? Ja. Eller är de bara satt som galjonsfigur för idiotisk korruption? Kan de ställas till svars lite grann för om de nu har de här utnämningarna? Det är inte dags att fråga dem. Fan, har hur har det gått liksom? Har ni gjort? Ja. Jag vet inte. Ja, det kan vara så. Men det var, sådär alltså. Men det var gud länge sedan man hörde från Göran liksom. Ja. Det är globalistföretag och sådär överallt. Och EU, det är väl till för just att gynna de här globalistföretagen så vitt jag förstår det. Det är svårt att förstå att det är till liksom för att gynna den här jävla befolkningen någonstans. Det har inte gjort det tror jag. Nej. Du, från början var ju ett av de stora ämnena var ju det att man slapp ju växla kontanter. Ja, det kommer jag ihåg. Ja. Det var ju så praktiskt. Va, men när de började skrika om att nu ska det bli kontantfritt. Och då skrek ju inte befolkningen, men då lämnar vi väl EU då, ska vi, ja. Vi måste ju, ja. Men sen, ja, om vi slipper växla pengar och grejer, hej och så, men vad fan, hur går det då med valutahandeln? Det är ju inte den minsta marknaden på jorden, den måste ju underhållas. Ja, man kan ju undra så här, om det inte fanns fysiska kontanter då i det här. Men man skulle ju kunna ha en global valuta. Men det förutsätter ju då att inte privata banker kontrollerar valutan. Ja, eller bara en privatbank. Ja. så kan man ju men säga. Det blir ju lite väl uppenbart. Ja, det där är lite kul faktiskt, det här med bankerna. Och jag trodde ju liksom i min enfald en gång i tiden att det var så lätt allting där. Och folk att förstå. Va? Och ja, hela Hitler... projektet där. Ja. Det var ju liksom helt givet. Alltså det BIS har ju varit kvar genom hela grejen. Nej, men alltså jag hade också den inställningen lite grann för en 10-12 år sedan. Men jag är visare nu. Det visade sig att det var fint. De greppar inte alls så snabbt som jag hade hoppats på. Och en del greppar inte alls. En del till och med vägrar liksom att ta in verkligheten. Ja. Det där är märkligt alltså. Ja, det. Det där är jävligt konstigt. Det tycker jag faktiskt. Ja. Och som sagt, Twitter stänger ner sina kontor alltså. Och flera slutar alltså. Ja, det känns lite som att det ligger något i luften. Ja, det gör det. Jag vet inte, jag tyckte jag såg Trump, jag tror det var Trump som såg det på Twitter liksom. Det kan vara något annat. Att det kommer att krympa, men det kommer också bli bättre. Och så är det ju. Ja. Det men om volymen beror på massa bottar, Anna, det hör ju inte bort med dem. Jag är klart att bli mindre, men fan bättre kvalitet. Och jag för min del har alltid föredragit kvalitet framför kvantitet. Det är det. Är det samma.
Ja. Twitter meddelar sina anställda på företagets att företagets kontor stängs temporärt till måndag nästa vecka. I ett meddelande till företagets anställda på BBC, som BBC har tagit del av. Och det ges tagit del av då, beskedet utan någon närmare förklaring. Du, är det något som ska ändras, tror du? Ja. Faktum är att Musk har sagt det rätt, rätt ut och själv. Jag tror han sa, var det slutet på denna, eller slutet på nästa vecka, att då skulle alla ändringar vara klara. Liksom. Jaha. Jag tror det kommer lite senare. Jaha. Men det senaste i en följetong av olika besked kring företaget sedan Elon Musk tagit över. Alltså tidigare i veckan meddelade Musk i ett mejl att han ville se vad han kallar för extrema insatser från de anställda som ska vara beredda på långa dagar med hög intensitet. Jag tror han tog bort gratis lunch för dem också. Ja. De får jobba utan mat också. Ett flertal anställda har därefter meddelat att de har bestämt sig att sluta inom bolaget. Det var ju de sådana där som höll på med liksom rena frilansövningarna på egen... Ja, det fanns ju de som sålde sådana här körde lite egen butik där helt enkelt. Ja, sålde sådana här blåa markeringar och grejer. Mm. Och vi kommer ju sen, Facebook kommer senare också. Mm. Det fanns där också. Ja, de sålde och kopade. Jag läste inte rätt allting, men de höll ju på att laborera med konton och grejer och muter och... Verkar inte så bra för... Nej, det är inte så bra för förtroende. Eller för, det är inte bra. Nej, men det känns lite sådär. Alltså. Det känns som det är dåligt. Det är faktiskt. Och BBC tar upp det här också. Mm. Måste vara glada på BBC när de får göra det. Tycker man ju sådär. Alltså. Ja, vad fan nu? Vi säger till dem. Så och svenska vapen har fått kultstatus i Ukraina. Ja, vet du vad alltså? Jag undrar ju vad hela Ukraina-äventyret kommer att landa någonstans med nazister och biologiska krigföringar. Jag tror inte det kommer att landa vart i USA faktiskt. Nej, det tar nog vägen om. Med Burisma och det här, absolut. Alltså. Mm. Det kommer att göra. Mm. Men det, ja. Ja, jag vet inte. Sådär alltså. Ja. Det är helt otroligt egentligen det här med att det moderna kriget är liksom 50 generationens krig och det här. Och det handlar om det handlar om tre delar. Ja, och så vidare det här. Men och jag vet inte, jag har försökt att hålla det här ganska högt. Och det har nog lyckats rätt väl. Alltså, för nu visar det sig att nu börjar resten av världen låta så också. Ja. General Flynn ska ju komma med en bok. Kriget där. Skjuter man inte en kula här? Nej. Och så, och som sagt, det här med bankerna verkar viktigt. Alltså, det är samma banker då, liksom verksamma i båda länder och det händer ingenting liksom. Det har ju, att man kan ha världskrig hålla på sådär, det är konstigt. Ja, det är konstigt. Det är konstigt. Ja. Det kan man tycka. Ja, kanske var det därför tog sån tid innan Adolf Hitler och Göring upptäckte att Warburg-banken var kontrollerad av judar. Då... Ja, det tog fem år. Eller människor som kallar sig för judar. Ja, precis. Ja, jag vet inte. Jo, det gör du. Ja. Nej, jag vet inte vad det är att säga om de här grejerna egentligen. Nej, det är det man inte vet. Sådär. Alltså, det här kriget i Ukraina är ju så att säga den här momentskaparen i så mått, men själva kraften, den kan vi ju säga så här, den börjar skruvas upp något så in i helvete då, i motsvarande då, går väldigt tisdags då, sådär. När det här blev klart, nu kommer det skruvas upp alltså. Jaha. Och nu får de säga vad fan de vill alltså. Det blir helt annat nu. Mm. Helt annat alltså. Och det här med börsen går dåligt då. Ja, utanför de här krigsmaterielföretagen. Ja, det Saab går fint nu. Jävlar, går som tåget. Ja. Och Vladimir Putin... Ja, men säga vad man vill, men vi kan inte klaga på optiken. Alltså, den som inte fattar vad det är, den ser. Men det är ju bara beklagad. Alltså, du verkar ju ta hårt skada av att växa upp i det här landet. Ja, men så va. Det kan man väl säga. Mm. Det där är någonting speciellt. Alltså det här med... Vad är det MO17 va, som utredningen Nederländerna kom igår? Va, tror jag. Var det inte det? Nedskjutna plan alltså.
Aha, mm, ja, Nederländerna tyckte jag att det var ryssarnas fel i alla fall. Så. Okay, ja, det är klart ja, det var ryssarnas. Ja, kan det ens vara någon av sig? Ja, men det här är en smickerartikel då, så det är jättebra det här med att vi exporterar mycket vapen och sådana här. Ja. Nu gör vi ju inte det, utan nu ger vi bort dem istället, så får våra köpa nya helt enkelt. Ja, så det hamnar fast liksom i knät på skattebetalarna ändå. Ja, det gör du alltid. Men faktum är också, var det inte någon jävla regeringsrepresentant häromdagen som gick ut och tyckte att vi kunde sälja, om vi ändå kan ge vapen till Ukraina, kan vi sälja det dem också? Ja, visst alltså. Det var någon som kläckte det eller? Ja. Den kommer inte ihåg alla dumheter som man säger. Ja. Det ukrainska försvarsdepartementen publicerade i somras en lista på Twitter som kallades Ukraine's 13, då, som en anspelning då på Steven Söderbergs film Ocean's 13. Och den visar de 13 mest hyllade vapensystemen från väst, med bland annat Saabs när-PV-robot då, Enlo, och granatgeväret Carl Gustav, roboten Javelin och det amerikanska raketartillerisystemet HIMARS. Mm. Det måste kännas fint att ha liksom vapen uppkallad efter sig. Det måste kännas kungligt på något sätt. Fan, vad jävla jävla. Ja, men som sagt. Kanske finns det en mening med det. Ja. Han var ju i Brasilien en sväng, som sagt. Men jag vet inte om han kommit hem eller om han är kvar. Jag vet inte jag heller faktiskt. Men det tror jag. Jag har inte hört något alltså. Nej, jag har inte hört något heller. Det meddelades bara att han och Silvia skulle åka dit och prins Philip skulle ta över hans och sen. Ja. Han liksom inte sett något mer om. Ja, det var ju konstigt alltså. Mm. Ja, och samtidigt har Ukraina haft ett massivt stöd från nästan 500 000 frivilliga hackare och cyberkrigare som samverkar i chattkanaler som Telegram och kallar sig IT Army of Ukraine. Tror du det är infiltrerat? Nej. Du är så misstänksam. Nej, det är inte så att jag är misstänksam. Jag bara tyckte liksom att det, ja, men man skulle kunna använda sig av den metoden i det sammanhanget, tycker jag. Det kan man ju faktiskt säga. Ja, är man lite lurig av sig så. Visst. Ja, men så var det. Men ja, jag är inte säker på någon har tänkt på det. Ja, nej. Ja. Och ja, lite konstigt då det här. Aha. Faktiskt jättekonstigt alltså det här. Det är det rudda. Ja, visst vet du. De snodde alltså, det här tar SVT upp också. Uh-huh. Så det är någonting som ska fastna här. Det här Potemkins kvarlever stulna från katedral i Cherson där. Och det här är ju lite speciellt alltså. Kan man ha lönt sig? Ja. Katarina den andra lät begrava sin stora kärlek försten Gregori Potemkin i Katarina katedralen i Cherson 1791 alltså. Mm. Och han hade ju visat Katarina att det gick jävligt bra där nere när han var. Ja, ja, ja. Ja. Det, jag menar Potemkins kuliss var ju ett och nu snodde de hans skelett där. Ja, det verkar vara som han har liksom spelat upp teater, va? Han har nästan hållit på med lite moderna krig. Kan man säga. Han har lite av en föregångare. Ja, ja. Och man tar söker ut dem på bloggen och sen så skriver man in slavhandel som sökord. Mm. Då får man upp en massa såna här konstiga artiklar som vi har skrivit där. Länkat till och beskrivit så. Och det ska man inte förringa innebörden av i de här sammanhangen. Men. Och var inte en gång så också 21 har jag för mig, eller så kanske. Var inte Magdalena Andersson i Ukraina och gav någon papperslapp eller vad fan var det? Jag tror till och med det var i år, va? Ja, det måste vara. Ja, det kanske det var. Jo, det var det. Ja, jag tror. Det var nog fan efter Ryssland invaderade. Ja, det kanske till och med det, ja. Jag ska inte svära på det. Men visst, hon var ju där och lämnade över pappaslappar och grejer. Och det är ju Sverige hade fingrarna i det där på något jävla Sverige vis. Ja, alltså. Det på något jävla vis. Ja. Och när Katarina Stor tog hand om det här Ukraina då. Mm. Då hade man ju, det var ju slavhandeln en big business där. Alltså. Sen upphörde slavhandeln helt plötsligt. Det, ja. När hon lade sig i det där konstiga. Krim försvann liksom. Och, Men slavhandeln försvann inte. Den försvann bara från Krim. Ja, just det. Men en del slavhandeln dök ju upp någon annanstans där. Det är typ andra sidan jorden. Sankt Bartolomé tror jag det heter, va? Mm.
Och gissa vilka intressen då som hade den slavhandelsmarknaden. Och det här med att ha handelsmarknader överhuvudtaget, köpa köpingar och så, kontrollen över den, det är ju en hyfsad grund att stå på om man liksom skära emellan hela tiden jämt och ständigt. Så är det ju. Ja, och på tal om skära emellan eller skära av saker kan man kanske säga snarare då, så bekräftar en åklagare nu att det är sabotage vid Nord Stream. En svensk åklagare alltså. Ja. Ja, de har ju haft lite ledarskapsutveckling har jag fått för mig. Ja. Så alltså. Jag har också fått den uppfattningen faktiskt. Så, Ja. Kan det vara så illa att det här är också en del av stingoperation? Någon har... Nej, men i så fall är ju allt en konspiration. Ja, han heter väl Kent Werner. Kent, ja. Jag hade faktiskt en på min Facebook-sida idag i förmiddagen här som postade en länk från Kent Werner som argumentation för sin egen ståndpunkt liksom. Man ja, skickar du Kent Werner som liksom ska visa att du har rätt i det du säger. Så... Ja, det är det svårt alltså. Han är ungefär lika vederhäftig som Joe Biden är som resident. Ja, just fine. Så, det får man ju säga i alla fall. Jaha, polska kravet alltså, Ukraina måste sluta förneka att de har avfyrat robotar. Ja. Men jag menar, den radardata i de här sammanhanget är ju så att säga inspelade. Ja, det finns ju och det måste ju finnas liksom, varför slänger man inte fram den nu då? Varför kräver man inte, alla har ju den, alla parter har den. Ja, så, Finns det mindre bevakade luftområden just det området där detta skedde? Så, nej, det finns många som har inspelningar. Det flyger inte runt så mycket saker i luften där utan att man vet det. Det blir liksom bara tuntigt allt det här till slut. Men det måste ju alltså... Ja, och nu säger man alltså från polsk sida så här alltså. Till Ekot alltså, att om Ukraina fortsätter att förneka att roboten som slog ner i Polen i tisdags avfyrades av Ukraina, så kan det allvarligt skada landets relation med Polen och resten av NATO. Det börjar knaka på något vis med NATO. Mm. Jag vet inte, har du hört någon säga det? Och då skulle du säga nej. Nej. Ja, precis. Ja. Ja, det är lite som det polska utrikesdepartementet, jag vet inte. Och de vill inte kännas vid det här liksom gamet som pågår. Det verkar ju som att de är riktigt alltså de säger ju så här alltså att det är ingen konflikt idag, men vi har en potential till att bli konflikt alltså. Men vi hoppas på att de kommande dagarna kunna rädda vår relation, säger Lukasz Jasina, talesperson för polska utrikesdepartementet. Ja, det verkar ligga lite där. Jag vet inte, tror du... Ja. Men de där som är sju... Det är ju såna S-300. Jaha. Det är ju det. Och de har ju bara en viss... Ja, de har ju bara en viss räckvidd liksom. Jo, det har man också sådär. Alltså, men jag vet inte... För det är ju några såna S-300 på driven. Det vet jag bestämt. Ja. Var kan de där komma ifrån då? Kan det vara till sån där lite svarta marknadstryck? Finns det sånt? Jag tror att någon snodde ju såna där gånger. Minnas jag. 2009 eller 10. Nej, i detta arktiska klimat. Vi har inte hört det sista om det där med det som small i Polen. Där nu. Vi kommer få höra om det nästa vecka med i helgen också. Ja, naturligtvis. Det är helg för fan. Ja, det är perfekt. Fan vad roligt att du är här. Det är så jävla tråkigt och ja, det blir jävligt ensamt när man sitter ensam. Ja, sådär. Och så blir det mamma Malia sådär. Ja. Och ja, det nämns faktiskt att det ligger i Ukrainas intresse att eskalera konflikten. Och sen kan man ju fråga sig varför man siktar på nordväst för att avvärja en missil som kommer från öst då. Detaljer liksom. Det är lite sånt där som är, ja, jag vet inte, men som sagt det, alltså, det finns ju inspelningar av vad pågår i luftrummet alltså, man kan se och man kan ju från rysk sida välja att så att säga, nej, men vi kan ju publicera lite. De här och ja, som sagt,
Nej, vi pratar om något roligt istället. Qatar tvärvänder alltså och förbjuder all öl under matcherna. Ja, det är fan roligt faktiskt. Ja. Mm. Och det är alltså fotbolls-VM då. Ja. Ja, det där är... Ja. Nej, alltså jag har ju aldrig varit sportintresserad. Så, men jag har ju förstått i alla fall så att tittar man på fotboll så dricker man gärna nu till också. Vad fan är det? Ja. Yes. Det är det enda sättet att stå ut med det och bli full. Det är klart att man ska orka. Ja, men lite grann. Men med Twitch som sagt, det är liksom läge att nyktra till lite i FIFA. Alltså. Så kan man säga. Och det måste jag säga, det här med som du alltid gör, så tacka folk liksom för deras engagemang och sånt. Ja, tack så mycket. Alltså, för alltså, kommentatorsfälten är ju så oändligt mycket trevligare nu än vad de någonsin har varit. Va? Ja. Fan, det är gott att se. Det gör mig fan nöjd och glad. Ja. Det är bra. Så. Och den här frågan om Qatar då som fick det här VM i fotboll. Mm. Med 44 graders värme och allt det. Jag får spela 11 på kvällen. Man, det har vi gett lite äldre. Det där är ju lite udda. Så ja, får man fan säga. Ja, men den är, jag har ju varit den igenom med botten. Man skulle kunna säga så här att det känns som att det ligger i farans riktning att hela den tillställningen den här gången är riggad för den här exponeringen som kommer nu. Ja, till och med Barack Obama är med i Netflix serie om korruption. Ja, du sa det. Jag har inte sett den. Man kan väl säga så att säga, jag är inte helt säker på att det blir ett fotbolls-VM nästa gång, det som är planerat. Jag vet inte ofta de kör dem igen med fjärde år som OS eller vatten. Nej, jag vet inte hur det är heller. Men jag är inte riktigt säker på att det här med VM överlever det här VM-et. Nej, det kan nog vara så faktiskt. Det är som sagt, det gäller ju att ändra värderingarna lite grann här. Och jag vet inte om de där tillställningarna som har varit rena korruptionsfestivalerna och ingenting annat. Jag vet inte om det är särskilt lämpligt ens. Och sen, det är ju bara titta liksom. Du kan ju fråga vilken människa som är... Ja, men det finns massa människor, de kan liksom rabbla hela jävla poängserier och sånt där, och tabeller och sånt, och vinnare bla bla bla, evighetens evighet. Men de kan inte ett jävla piss om monetärmekanik, och då måste man fråga så här, liksom, vad är det som påverkar deras liv mest? Ja, eller vad tror de att det är som påverkar fotbollen mest? Ja, liksom. Det är så också. Liksom. Mm. Hur mycket fotboll är det utan ekonomi? Liksom? Nej. Ja. Det är ju bara så. Mm. Ja. Som sagt, inflation är inflödiga. Det är enbart prishöjning och inget annat, säger herr Tern Guldbrandsen. Uppgivet suckande och pustar när man hör hur missnöjda ni är. Måste du sitta och dela sånt där skit hela tiden? Det är 32 delningen om samma sak idag. Nej, det är inte jag som, det är alla andra som delar in de här som tycker att det är... Ja, fast just den har du delat själv. Ja. Ja, jag tänker sig alltså. Nu går det upp i här priset alltså. Och det är, inflation är som sagt, nu kan vi börja raljera med det. De här jävla elpriserna, de är ju så sinnes. Det beror alltså på att folk har fått mer i lön. Det är därför det blir så. Mm. Ja, det är inte, eller alla samtidigt. Ja, eller produktionskostnaderna har gått upp. Ja, men det är inte inflation. Jo, det är produktionskostnadsinflation. jo, men va? Jag hade kunnat jobba på BIS. Jaha, okej då. Okay. Då hade det inte varit bra för världen. Ja. Och som sagt, åklagaren bekräftar sabotage för Nord Stream. Och som sagt att dyra grejer de där att bygga. Jaha, kostar på Spanien. Ja, och så har man i andra sammanhang när man har mineringar, så då har man ju fullt med sensorslingor där. Alltså. Ja, klart. Tänk om man inte kom på det kring en sån där. Liksom. Vad begär du? Det var ju ryssar som byggde den. De fattar ju ingenting. Nej. De är ju helt loss. Ja, men det kan ju vara så. Ja, absolut. Är det så Ahlberg är på hugget nu? Han undrar om det är IS eller Al-Qaida som har gjort det här nu. Alltså. Ja, han vet inte var han ska skicka pengarna. Den gamle rysshataren. Han har till och med rysk mössa på sin profil. Ja, för sjukt. Han står med rysk skafthatt där. Liksom. Ja, det är sån där med lackskärm. Alltså. Ja. Storbritannien går så där med den här liksom, kolonialväldes... Ja. Det verkar fan vara utförsbacke för de här gamla stormakterna nu.
Ja, men lite så. Ja, det kan man säga. Mm. Ja. På grund av ekonomisk turbulens står Storbritannien inför en osäker framtid och förlorar sin status som inflytelserikt land, alltså på världsscenen. Denna åsikt uttrycktes av Bloombergs kolumnist Alan Crawford. Mm. Ja. De fruktansvärda ekonomiska utsikterna. Jag tror, tänk alltså, det här ekonomin verkar påverka saker. Allting alltså, hela tiden. Alltså. Och hela det verkar liksom beroende på något vis som den här den mekaniska funktionen inom ramen för det här valutafinansiella systemet, alltså monetärmekaniken. Alltså, den verkar på något vis ligga med i det här. Det handlar lite grann om räntor. Man säger att prishöjning är inflöde då liksom. Ja. Det inflödar mer siffror. Ja, jag vet det. Det är så jävla hjärndött som man vet liksom riktigt vilken ände man ska börja. Nej. Tror, det värsta är ju när det är så fruktansvärt jävla hjärndött och det ändå finns människor som köper det. För att, att de är så jävla hjärndöda. De är oerhört svåra att förklara det för att få någon rätt. För, alltså de är så långt borta så man vet liksom inte hur man ska börja. Nej. Jag menar, de inte ens accepterar liksom att om det inte finns några pengar i en ekonomi, eller om det finns för mycket pengar eller för lite pengar, så fungerar ekonomin då? Nej, det finns de som fortfarande är. Nej, det har ingenting med någonting att göra. Ja, en undersökning av Hunter Biden är alltså igångsatt av republikanerna. Ja, för länge sedan. För länge sedan nu presenteras den. Den här undersökningen kommer gå fort. Nu kommer det inte vara i långbänk. Nej, själva undersökningen kommer gå fort. Däremot ska man väl säga så här att det behöver ju inte liksom så... Det kommer bli en otrolig dramatik nu alltså. Mm. Det är helt säkert. Men det är inte säkert att man kommer att avliva Hunter Biden den här veckan. Nej, inte den här veckan. Det är inte säkert att man kommer frihetsberöva någon förrän den 20 januari. Mm. Faktiskt. Mm. För det är något med det datumet. Det är någonting. Men det är inte det att vi tror att president Trump blir president igen. Det är vi inte helt övertygade om. Nej, men ja. Vi får se. Vi får se vad som händer och fötter alltså. Mm. För det är ju liksom den här, när president Trump säger att han ställer upp då är ju han samtidigt säker på att då är han ju presidentkandidat, han säger det. Mm. Och det innebär ju då att du är inte gemene man på gatan längre. Mm. Han hamnar i ett annat juridiskt läge. Ja, det gör han. Men nu är det som jag sa förra gången och gången innan. Att nu är ju utredningskapaciteten säkrad. Mm. Nu går de här utredningarna går ändå liksom. Man kanske som 78-åring då, eller vad han blir, då... nästa gång vem val då. Är det vad man vill göra det? Nej, jag är inte säker på det. Och alltså, vill han så fine, han verkar ha energi och så fine. Men det är också något, det var du också inne på något nysare i veckan. Så det måste ju komma några som efterträder också. Liksom, va? Ja. Det är ju bra liksom, kanske att släppa fram dem innan han trillar av pinnen. Men liksom. Lite bra är det ju faktiskt att nu ser ju faktiskt folk så här, det handlar ju inte liksom riktigt så mycket om vilka som är galjonsfigurer. Det handlar mer om vad den breda massan gör och tänker, vad den förstår. Mm. Liksom. Det här handlar om folkbildning, det är ingenting. Det låter ju bara som ett mantra, jag sitter här och rabblar, men det är ju inte riktigt så det är, utan det har ju faktiskt en riktig, verklig innebörd. Ja, är du inte helt god i skallen utan sätter den och funderar lite grann på det, så kommer du helt oundvikligen fram till att den enda boten mot det här är en upplyst och medveten befolkning. Det finns ingenting annat. Ja. Hade jag trott det fanns annat så hade jag gått på det. För det här är fan, det tar tid. Ja. Så kan man väl säga. Ja. Men jag hade gärna sett att det gick fortare, men det kan inte gå fortare. Men då andra sidan kan vi säga så här, nu är det ju många, flera stycken så här som, sådana som vi kanske inte är sådär normalt sett särskilt roade av. Liksom, och därför lägger vi ingen mycket energi på dem. Olle Dammegård till exempel, vi har Lars Bernd. Och nu har de här gökarna då kommit på, alltså där handlar liksom om... vissa globalistintressen, vissa specifika globalistintressen, och till och med Lars Berna, han sa väl att, vad var han sa? Att jag vet inte, jag har inte läst det. Ja, men det är tydligen på Sweb TV, och Sweb TV är ju i sig då som tar upp det här, de har ju inte precis klagat ihjäl sig då på Investor. Det var ju så, ja.
Det fick man inte göra, nej. Nej, men måste man göra det i alla fall. För, och då kan man väl säga att en del av uppbackningen kommer väl naturligtvis med viss naturlighet falla bort. Blir ju så. Sådär, ja. Så. Men det måste ju hållas uppe så länge det hålls uppe för ja, bildens skull. Ja. Jaha, och vilken telekomkoncern i fråga då, som vi inte pratade om just då, så här, har enorma investeringar i Kina och ingår i samriskägande med den kinesiska staten. Telenor. Ja, de har ju någon... Va? Telenor? Nej, ja, inte de. Nej. Nej, jag vet inte. Fan. Jag känner till så många. Nej, faktiskt alltså. Kanske tre. Ja, ja. Och det visar sig då att många republikanska miljardärer är djupt anknytna till det här kinesiska kommunistiska finanspartiet, höll jag på att säga. Ja, men det är väl fan, det är bra finanspartiet. Ja, ja. Och ja, vad skulle inte han där? Amazonis. Ja, Bezos. Mm. Jo, han lovade ju att han skulle skänka bort hela sin förmögenhet. Mm. Och det gör han då samtidigt som demokraterna kommer behöva en jävla massa pengar för att försvara sig mot allt som kommer nu liksom. Men det hänger inte ihop. Nej. Det bara blir så. Det är bara en jävla slump allting. Det bidde så. Det bidde inte ens en tumme. Nej, det bidde ingenting. Snälla. Ja, som sagt, Huawei eller Ericsson är frågan. Ja, det är... Alltså, jag håller fortfarande på Vodafone, tror jag det. Ja, det är nog inte till en nord, utan Vodafone. Ja. Som sagt, avväpningen fortsätter alltså av västvärlden. Ja, av den djupa staten, kan man säga, västvärlden. Mm. Djupa, alltså, de ska inte ha tillgång till några jävla vapen och ställa till några jävla trams. Liksom. Nej. Nej, det kan bli riktigt populärt det här på slutet. Alltså när folk börjar se vad det kommer ända fram i. Och ja, jag vet inte, vi... Ja, du blir ju här en stund, så det kommer bli några mys här nu. Det kommer det bli. Ja, då kanske vi ska prata någon gång, så bara prata liksom om, och inte en massa ha... Tanken har funnits. En storyline förut, liksom. Ja, det kan vi göra någon gång. Och om ni då har något speciellt som ni vill prata om då... Förutom att sitta och förhärliga oss själva hela tiden och skratta. Men ja, så kan ni skriva små bokstäver då. Alltså. Ja. Mm. Ja, det där är konstigt alltså. Varför man låter, från rysk sida, varför man låter allting vara helt, infrastrukturen vara hel. Så har de kört alltså sen i februari då. Men det är för att de är kassa och det går dåligt för dem. De har klarat av att förstöra infrastrukturen. Men varför snodde de där benknoterna, tror du? Ja, det kommer det bli någonting av alltså. Ja, det kommer det bli. Alldeles säkert. Vi kan väl säga och jag kan garantera att i den ekvationen finns slavhandel som ord så använt söker utan på bloggen. Jag kan garantera att ni kommer... upptäckas mot samband då. Så det där är ju konstigt. Verkar ju ha gått. Vad har Dick Harrison och grabbarna gjort egentligen här i världen? Det är en bra fråga. Ens? Svenska historiker. Fan alltså. Och på tal om historia, vi har ju den här Rökstens, det är inte med idag, men vi kan ta lite grann där. Jag tycker det är oerhört bra alltså, riktigt jävla bra. Och när man liksom titta på det här och säger igen, då inställer sig frågan till slut liksom, de som var före som har liksom inte lyckats klura ut det här, vad fan, har de varit helt jävla men liksom, det är den jävla handskar då, och så den jävla kyrkan som brann upp i Jönköping och blixtnedslaget, det fanns inte var oska, det var någon oska, det var några elektriska blixtar utan moln. Ja, jag vet inte, fan alltså. Kan det vara den här lasen? Nej. Ja. You never know before you know. Nej, jag vet inte. Sådär, alltså. Ja. Och som sagt, Twitter var ju bra vändning alltså. Det är jävla snyggt uppspel alltså, linspel. Måste jag säga att jag tycker. Faktiskt. Och sen jag vill ha Truth Social också i Europa. Nu finns det två plattformar som är Twitter och Truth Social, och jag har bara tillgång till en, det stör mig. Ja. Men å andra sidan så, vad finns de som är mest emot då Donald Trump? Ja, men de finns ju på Facebook till exempel. Till exempel. Ja.
Och det här med att värva i egna omklädningsrummet, nya spelare, jag vet fan alltså. Förr och senare kommer folk komma på att fan, vi måste nog vara på andra. Vi måste helt enkelt vara där vi kan göra någon skillnad. Ja, inte sitta och tala och hålla med varandra. Nej. Nej. X22 har inte kommit riktigt än. Det är lite för hardcore fortfarande, men snart så. Snart så. Ja, för senaste avsnitten har ju... Ja, fan, ja. Nu har inte jag lyssnat på, men jag läser de där översättningarna som kommer ibland. Så jag hinner fan inte lyssna alltså. Men, och ja. Mm. Ja, det är... Med ansiktsigenkänningsteknik, alltså biometrisk data, kan man hitta en eftersökt man som promenerar framför en övervakningskamera precis var som helst i hela världen. Och artificiell intelligens som kan generera falska videoimitationer och så vidare. Så realistiskt att kongressen börjar få panik över den här potentialen för övergrepp för 3 år sedan. Idiotsäker förfalskning, valuta är knappast någonting tungt och förfalska i de sammanhanget alltså. Mm. Och ja, den här vad heter han? Friterade bankmannen. Ja, Bankman Fry. Då har man alltså använt falsk valuta också för säkerhets skull i det här. För att finansiera då det här valet till exempel. Mm. Men det tror jag är dyrbart straffrättsligt alltså. Ja, det tror jag är allvarligt alltså. Ja. Och ja, falska dollar också har man använt. Ja, det där var ju konstigt alltså. Mm, och det verkar konstigt. Jag undrar om inte den här Bankman Frids föräldrar är liksom... Det är ju svurna demokrater om man säger så. Ja, morsan framförallt var ju inte helt inaktiv när det gällde lite think tanks och NGO. Engagerade människor. Alltså. Mm. Så kan man väl säga. Ja. De har hållit på lite helt enkelt. Mm, mm, mm. Ja, det här... ja, han var miljardär före 30 års ålder, den här bankmannen Frid alltså. Mm. Med hjälp av en börs kanske. Ja. Mm. Ja, låg det där på Nasdaq tror du? Är det det som är grejen? Ja. Jag vet faktiskt inte alls. Det känns lite så. Ja, fan, det skulle inte få några minsta. Nej. Det skulle inte göra det faktiskt. Mm. Men vi får se. Ja. Men, jag stod ju till och med en hel del om hans mor och sådär. Hans mor leder en outfit som heter Mind the Gap som förbinder givare med demokraternas kandidater och orsaker. Och hans bror Gabe grundar en politisk aktionskommitté som använder rädsla för framtida pandemier för att överpengarna till demokraterna. Ja, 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 ja. Så jag menar, det är ju familjesysselsättning det där också. Elisabeth Holmes var inblandad i det här också. Ja. Det blufföretaget Iran. Ja, precis. Hon låg på Nasdaq. Blodanalysen. Jajamän, hon var Nasdaq. Jag tror fan det började lukta. Och hon fick ju lite för det här. Hon fick... lite skadeståndsanspråk också. Ja, inte bara det. Hon fick lite fängelsetid också. Ja. Fan, det verkar som att... jag ska inte säga så, alltså, men någon... Det är liksom en bra uppsättning, helt enkelt. Mm. Och rätt bäring också, för att uttrycka sig i artilleritermer. Uppsättningen är liksom, och men, bäringen är sådär. Va? Men någonting som var ganska cool också, han, den här Bankman Fried, han ska ju tydligen prata i New York. Ja, men jag tror inte vi kommer inte vidare. De har ju fått upp en riktig... Det är bara Tyrannos-donnan där som inte är med. Ja, men så. Ja, visst. Alltså. Och det beror på att hon är inspärrad. Vartenda skitskaft. Vi kommer dit. Men det är sådär. Får vi se. Ja. Det där är ju lite speciellt får man säga när det blir så här tydligt. Aha. Och USA kallade ett krismöte om Nordkoreas robotuppskjutningar. Men det får vi nästan anta vid det här laget. Va? Att de har ju sin brevduvekommunikation, Donald Trump och de har en backchannel. Ja, en backchannel, precis. Med pappersbrev alltså. Mm. Så då, som, och nu har Nordkorea avfyrat natten till idag alltså. Till fredagen här nu, ytterligare en ballistisk robot som flög ungefär 100 mil. Och så kan man ju säga, så här en bärare som flyger 100 mil, det är ju lite problem, för det är ju lite räckvidd. Jaha, det är 100 mil är 100 mil. Och nu kallar USAs vicepresident Kamala Harris till ett krismöte med en rad världsledare. Det känns lite grann som att
Blir inte det lite dumt när Kamala som med sitt snack liksom och... Alltså så fort Kamala blir inblandad så blir det dumt. Det är ett axiom, det kan man bara utgå ifrån. Ja. Det här ska göras riktigt dumt. In kommer kamelen liksom. Japans premiärminister Fumio Kishida uppgav under fredag morgonen att roboten misstänks ha landat i havet i Japans ekonomiska zon. Kishida sa också att robotuppskjutningen är fullkomligt oacceptabel, men att det inte kommit några rapporter om att den orsakat skador på fartyg eller flyg eller någonting. Och... Kan de inte sätta han för miljöförstöring men kan de inte... då? Ja, men jag vet inte. Hur skräpa vet ner i naturen. Hur vet de att den ens har... Får jag inte med. Nej. Och med Kim Kalsong säger ju ingenting liksom. Nej. Utan allt vi har det är liksom av västvärlden så att han skjuter raketen när Kim Kalsong säger ingenting. Nej. Ja. Och torsdagen varnar Nordkoreas utrikesminister Choe Son-hui för att Pyongyang kommer att agera mer militärt aggressivt om USA fortsätter att stärka sitt samarbete och engagemang i regionen med Japan och Sydkorea. Och det säger ju ingenting alltså. Och det gäller Sydkorea också så skrev de precis avtal faktiskt med Saudiarabien om försvars- och energisamarbete. Det var några miljarder dollar i olika grejer och sånt där. Ja. Och jag är helt klart för mig att jag har sett MSB eller MBS göra en high five med Putin. Liksom. Ja, det har också tror jag faktiskt sett. Ja. Vem blir den nya spionlagens första offer? Ja, det kan man fråga sig. Det blir alla svenskar som tror liksom att nej, nu är det kört. Det är de första offrerna. Det kan man säga. Så är det. Ja. Ja, men det är ju ändå som så här till slut. Om det här nu ska köras då liksom genom rättssystem och grejer. Då är det ju en klar fördel att ha ett rättssystem som du kan ställa folk till ansvar inför liksom med lagar och sånt där. Eller jag menar vad... Man säger så här. Jag tänkte ha två kommentarer här. I det här alltså. Det är verkligen olika åsikter om denna terroristlag bland människorna som ändå har det gemensamt att de vill ha slut på det förslavade ekonomiska systemet. Mm. Ja. Och handlar det mer om att vi har olika tankar om det goda verkligen är på väg eller inte? Alltså nu är inte det här liksom mer komplicerat än vad monetärmekaniken är. Man kan säga så här, det man behöver fatta i det här, det är antingen vill man ha det någonting för allas bästa eller också vill man ha det för enskild bästa. Mm. Det enskildas bästa. Alltså. Ja, det är den ena grejen. Alltså. Mm. Och sen gör monetärmekaniken resten. Det går det liksom inte att tro. Va? Och samtidigt då så är det något jävla daltskit i luften då. Liksom. Man kan inte säga så där. Vi kan inte... människorna hamnar i apati och tappar energi. Om de tar tåg i sig själva och reser. Vem ska liksom ska bli... Nej, han blir ledsen då, lille snulle. Så vi måste göra på det här, ja. Det här är vad det är, liksom. Det är verkligen vad det är, liksom. Sen kan man ju tycka vad man vill, alltså. Det får man göra. Och, men det får man göra också. Ja. Det är inga kymmer, alltså. Men du måste... Det är bara så här att... De här 80% som är på det viset nu, det är meningen att det ska bli en mindre och mindre del och så att säga, den medvetenheten ska växa i det här. Och själva den dynamiken är ju vägen framåt. Men det är ju så att människor som tappar energi och blir apatiska, ja, det är inte omvärldens problem alltså. Nej. Faktiskt. Det är deras problem att hantera sig själva och sina känslogrunder och värderingar. Det är ingen annans ansvar alltså. Nej, grejen är alltså du kan inte ens ta det ansvaret, inte ens om du vill. Det är omöjligt. Ja, det är helt omöjligt. Det är omöjligt. Ja. Om du försöker så blir det inget bättre. Det är helt jävla säkert. I värsta fall så gör du bara de lidande ännu mer lidande. Ja. Då gör du dem till offer liksom verkligen. Bekräftar deras offer. Ja. Lägg av med det. Det där jävla självömkande skiten alltså. Det finns ju inget vidare än det. Nej. Och men alltså, du ger inte barn laddade vapen och leka med. Man gör inte det så här. Nej.
Och då kan man ju undra, en trött apatisk som aldrig har brytt sig. Vad i helvete är det för mening att ge den människan mandat att påverka andra människor genom att till exempel rösta och inte bry sig ett skit och vara medveten och förstå någonting? Vad är anledningen? Varför skulle man göra så? För att man upplever sig tjäna på det. Ja. Det kan inte ens vara ordnat annat. Liksom. Nej. Men som sagt, demokratiskt körkort, det är inte så dåligt som man tror. Nej, absolut inte. Men sen är det också det här liksom så här med, det blir ju så här också, antingen så motverkas den djupa staten eller inte. Ja. Och men, om den nu motverkas, om man har någon så mycket kraft då, tänker omvärlden låta djupa staten ha kvar Sverige och vi ska sitta här som slavar till Wallenberg och... Det tror jag inte. Det tror inte jag heller. Alltså. Men i Brasilien tror de en massa saker. Och ja, en hög, så här, jättevänster alltså. Ja. Den största vänstern i hela världen. Ja, i alla fall högsta domstol beordrar bankerna att frysa medel för affärsmän som har... Ja, vad ska man säga? Finansierat. Ja, stöttat. Ekonomiskt stöttat. Mm. Ja, liksom. Och då är vi där. Fan, det verkar vara någonting med de här jävla bankerna, ekonomi och grejer. Man verkar inte komma undan när det gäller politik heller. Men ändå så har man liksom aldrig använt det i internationella sammanhang. Sådär, för det verkar inte vara... Nej. Nej, det har aldrig varit ett ledande argument liksom, mot situationen. Man skulle nästan kunna säga så här, det är, på något vis så säger det någonting om syftet med de här överstatliga organisationerna som aldrig har kommit på att man ska... Kan man absolut säga, faktiskt. Det är ju antingen det... Samma sak, det där man inte stänger av telekominfrastrukturen, det är också konstigt. Ja. ISIS hade både tillgång till konton och biltelefoner. Jag vet inte ens vad man ska säga. Men de har ändå kapacitet att stänga av liksom enskilda privatpersoner. Det är långt upp en del, men nej, inte. Men jag vet inte. Ja, jag vet inte heller. Jag vet inte. Ja, som sagt, nu är det panik i den djupa staten, är det ju naturligtvis. Och det här kommer att... bli fantastiskt. Ja, det kommer det bli. Det är det ju. Ja, men om nu republikanerna då sitter där och så lägger de liksom det var kongressen de tog, va? Eller senaten. Så lägger de liksom ekonomiska förslag för att få ordning på ekonomin, för den är ju där borta. Ja, då kommer Biden att lägga veto mot det. Mm. Så vem får skulden? Ingen aning. Nej, inte jag heller. Wallenberg. Ja, den ligger nog i farans riktning ändå. Alltså, men det är en bra bit kvar den här dagen faktiskt. Det är det. Tyvärr. Mm. Ja, vi får väl se vad det där landar i alltså. Och vad kan alltså representanthusen göra? Det kan undersöka alltså. Det är ju det som är liksom grejen. Va? Och det kommer ju bli jättespeciellt helt enkelt. Och Nancy Pelosi avgår som talman. Ja, gör det. Ja, inte bara som talman utan även som demokraternas partiledare. Ja. Paniken sprider sig rejält alltså. Och man undersöker valfusk. Ja, Joe Biden och Hunter Biden och 6 januari och pandemin. Och, undersöka alltså, precis vad de vill. Ja, exakt. Liksom. Vem vet, och kanske till och med vet lite mer än vad vi vet. I den meningen. Nej, jag kan inte tänka. Nej, nej, jag nej, men det är nog så. Ja. Faktiskt. Nu kommer det komma högar med information alltså. Så. Mm. Det där kommer bli en tid som kommer nu som, ja. Jag kommer uppskatta det. Jag också. Men jag kommer tillhöra minoritet i alla fall i början. Mm. Och som sagt, det här med den där laptopen alltså. Ja. Den du, den är ändå lika. Men så finns det några till. Ja, visst, Wiener har den. Wiener har han. Ja, och Wassermann Schultz har den också. Ja, just det, ja. Mm. Och sen hade du även, var det inte Pelosi som förlorade henne? Jo, just det. Också, ja. Så. Det finns några stycken sådana där. På undrar vad det är för dem egentligen. Ja, det är ju inte par på allihop. Det är det, men... Ja, Nancy Pelosi kanske har lite filmer på Paul. Nej, det hoppas jag verkligen. När de leker gör med hammaren hemma. Nej, säg inte så. Fan, jag har ett bildsinne, vet du. Jag kommer aldrig få bort de bilderna. Nej. Usch, otäckt. Ja. Elak är du.
Ja. Det kommer jag uppehålla sällskap och så placerar du sådana bilder i mitt huvud. Ja, nu tystnade du här. Ja, precis. Ja. Jag vet inte. Det är femte generationens krigföring. Det är informationskrig alltså. Mm. Och det är censur, desinformation, missinformation, information, nedstängningar och kommunikationer och så vidare. Så här. Men det har vi väl ändå sagt, det handlar om informationshantering. Det tror jag. Ja, för mig du har sagt någon gång. Jag inte minns helt fel, men du får rätta mig. Men typ 80% brukar du säga. Vilket, då är det största delen. Helt 80% är den största delen. Som sagt, Trump nämnde inte 2024. Nej, det gjorde han inte faktiskt. Han har bara sagt att han är presidentkandidat. Han har inte sagt något år och sådär. Och då undrar jag genast, för jag är som jag är liksom, men fan, det ligger en tanke bakom min fan att nämna år. Så är det naturligtvis. Vi får se. Helt faktiskt. Enkelt. Mm. Eller som jag säger då, kanske vill göra något annat när han är 78. Ja, och det är honom väl ont i så fall, alltså. Verkligen. Ja. Han har laddrat ett jävla last med de senaste sex åren. Liksom. Precis, så är det ju. Jaha, och som sagt, sex och drogfilm. I Aftonbladet. Ja, det är så. Nu har vi de här alltså. Ja. En riktig jävla talarlista alltså. Sam Bankman Fried. Vladimir Zelensky, Mark Zuckerberg och Janet Yellen. Nu har vi liksom lite bank, vi har lite big tech, vi har lite falsk politiker och vi har en bedragarmiljardär. Det är liksom, det är snyggt ihopplockat, det är det. Jag vet inte riktigt. New York Times events. Ja, den 30 november då i New York. Jag är inte helt säker på att han, Bankman Fried, dyker upp här. Men det verkar inte. Nej. Nej. Å andra sidan är jag inte helt säker på att han kan välja själv, så vi får läsa. Ja. Vi får läsa. Jag vet inte. Man skulle ju kunna säga så här också. Alla de där fyra skulle kunna berätta helt rysliga grejer. Och åtminstone någon av dem borde kunna räkna ut att, liksom, att figurera i det där sällskapet kanske inte är bra PR. Jag vet inte vad fan ska man säga liksom. Jag vet inte. En riktig stjärnsamling. Det kan man säga. Vi får se vad det hamnar. Ja. Och så hamnar igen hans jävla laptop. Och Vita huset och säger naturligtvis att det är konspirationsteorier. Liksom. Vi får väl se. Vi får väl se hur det är med den saken. Alltså. Ja. Faktiskt. Och ryssarna skärper lagarna här nu. Inför någonting känns det som. Det kanske kommer någonting här. Faktiskt. Jag tror liksom inte de gjorde det på en höftchansning. Så det är bara att vi tar de här loggarna och skärper till dem lite. Och så här. Ja. Det är nog fan tänkt innan. Det där med blame deep state for carnage in Ukraine. Ja, det tycker jag är en bra idé. Det kan man göra faktiskt. Ja, faktiskt. Det är på tiden att liksom sluta prata om länder på det sättet och ta med den jävla djupa staten i beräkningen. Alltså. Ja. Å andra sidan, om man då förnekar att det finns en djup stat, vilket vissa gör, men då står man ju där man står. Ja, det där är lite sådär alltså. Ja, då fattar och om man inte vill fatta då att det är samma jävla ägarsfär som finns inom kraftförsörjningen, telekom, bank och militärindustriella komplexet. Och sen låtsas som att det inte finns något samband i det här. Men hur kommer det sig att man i det läget liksom som Lars Bernd då till exempel han har jobbat hos Investor, det kan man ju säga sådär, och det har ju Vilgert också gjort och sådär och så vidare. Och redan där fattar man misstankar liksom, att det är ju helt otroligt. Och om man då går in i det här och sen börjar berätta om saker man kan från insidan då i den meningen. Ja, då ska man väl möjligtvis acceptera att det finns någon form av patos bakom det där namnet. Men när man hyschar med det hela tiden. Ja, men som
Lars Bernan börjar väl ännu bättre och sa att jag var antisemit liksom. Det har han sagt någon gång också. Alltså det sämsta av alla pisskort. Ja, genialt. Ja, men vänta här nu liksom. Vill du att jag ska bryta ner ordet antisemit från det? Så ska vi se liksom så här bara. Vad jävligt. Helvete, ja, visst, vad jävligt. Ja, helt jävla mockar. Och sen är ju analysen, och hur många gånger har Lars Bern skrikit att det blir världskrig, det blir världskrig. Det har varit världskrig hela tiden egentligen. Ja, alltså. Det är bara det att det är inte kinetisk militär verksamhet det handlar om. På det sättet, nej. Alltså alla som lever nu föddes in i ett världskrig. Du har inte levt något annat än i krig. Det är dags att förstå det nu. Ja, det är och bara... kriget är inte som du fått lära dig att det är liksom, även om det innehåller komponenter av pang-pang. Och det är ju bara för att folk har lärt sig då att vara rädda för det här kriget. Och det är så många som dör. Men jag menar, vid en jämförelse hur många dör av svält eller undernäring eller fetma eller vad fan som helst liksom. Varje dag. Och även om vi dör och dör och dör och dör, så är vi mer än någonsin på jorden också, så är det också. Ja. Jag läste någonstans, jag vet inte om det stämmer, men det var någonstans som hade räknat ut att av alla människor som någonsin har levat på den här planeten, så lever 80% nu. 80% av alla människor som någonsin har levat lever nu tydligen då. Ja. Om det stämmer eller inte, men alltså, jag kan mycket väl tänka mig att det där skulle kunna stämma faktiskt. Jaha, avskedade Facebook-anställda tog muter för att kapa användarkonton. Misstänkta tog i vissa fall emot tusentals dollar i muter från externa hackare. Facebook-föräldern Meta då, moderbolaget alltså, har sparkat eller disciplinerat över 2 dussin anställda och entreprenörer under de senaste åren som anklagats för felaktigt kapa användarkonton. Jag vet inte. Är det bra det där? Det vet du visst, det är, nej, det är det inte. Nej, det är nog inte det. Alltså. Det kan komma surt efter. Ja. Ja, de har ju aktier, de där. Ja. Men det är ju också. Då kan man säga att det är nog kurspåverkan där. Kan man nog faktiskt, ja. Då kan man säga att de liksom manipulerar kursen. De har manipulerat. Man kan ju säga så här också. De är jävla börserna. De är byggda för kunna bli manipulerade. Alltså det är själva syftet med att skapa dem var att kunna manipulera. Det har aldrig varit något annat ens. Nej. Inte ens i närheten. Ja, det är som det är helt enkelt. Det är verkligen som det är. Och, det hade varit och att de har så mycket server i Sverige har ingenting med någonting att göra. Nej, det är en ren jävla slump bara. Ja. Och kallt väder då. Varmt är det ju. Ja, fast det är ju kallt då när servrarna, alltså när de, det var ju något argument. En anledning till att de etablerade sig var ju, det var ju så svårt och fint här uppe. Ja, just det. Och sen fick de ju elrabatter också för säkerhets skull och sådär. Men man undrar då, fan, inte svårt och fint i Norge då? Eller norra USA, Kanada? Nej, jag vet inte. Nej, men de hamnar i Sverige. De behöver ju ström också, vet du? En billig ström. Ja, så är det ju faktiskt. Och vi har ju det, vi har haft det i alla fall. En gång i tiden så hade vi politiker som till och med uttryckte att vårt stora problem var att vi hade för mycket ström. Det var ju någon stjärna som uttryckte det. Jag bara, kommer inte ihåg vad det var nu. Ja. Men det är nog bara att googla upp det väl liksom. Och Nancy Pelosi, hon stiger av alltså, som partiledare. Ja, sådär. Bye. Som sagt, de här S-300. Sådana fanns det på Arctic Sea. Det är jag helt säker på. Fast jag vet inte om det var kärnstridsspetsar där också. Nej, jag vet inte alls. Jag har inte så mycket att säga om det. Jag vet ju att den Arctic Sea-lasten är försvunnen än idag. Ja. Den har inte dykt upp. Ja, faktiskt. Sen vem som har den och vad de tänker. Nej, det vet jag inte. Jag har ingen aning. Mm. För det, men det är ju inte helt omöjligt faktiskt att ryssarna fick ta på den. Man säger inte. Så kan det också. Det kan vara på många olika sätt. Man kan ju säga så här, eftersom man har skrivit polis med stora bokstäver på båten de kom. Ja, tydligen hade de det. Ja, som sagt. Det är ju lite som det är alltså. Jaha, och de här valdata i USA har naturligtvis att röra sig igen. Det är inte bara 2020 och Stuttgart där och nej, det här med Leonardo där. Mm.
Italien. Nej, du hade några företag som hette Connect. Eller ja, där, just det. Och det var, ja, de skickade grejerna till Kina. Och, här. Ja, och det var ju också roligt. Och han är Eugene Ju. Ja, och hans fru professor Wang. Alltså. Ja, just det. Mm. Och grejen var det också, liksom, det kom uppgifter då om att det var så, och media gick ut direkt, liksom, var bara blånika och skräckkonspiration. Och dagen efter så arresterade de honom, liksom, inte arrestera, frihetsberövade. Liksom militär arrestvakten, liksom. Ja, men det är lite sådär, alltså. Det är lite får man sådär, nog säga. Mm. Och det är ju rätt mycket... Med Hunter Biden och Joe Biden. Och, ja, det är ju det som verkar gå här nu, va? Det är det ju. Tre personer fälls för nedskjutningen av MH17 alltså. Nu har vi tagit upp det då. Ja, det är lite skönt alltså. Jag tyckte det var lite lustigt. För det, alltså det här som hände i Polen är nu. Mina tankar gick direkt till det på något sätt. Liksom. Jag förstod inte ens riktigt varför. Vi får se. Ja. Det där är lite... undligt alltså. Ja, och sen det verkar ju också då som de är ju dömda då i Holland i sin frånvaro och ryssarna säger att de kommer inte lämna ut sina medborgare för det liksom sådär. Och de är alltså dömda då för att transportera robotsystemet. Mm. Men det kan, alltså var det olagligt att transportera det? Det är olagligt att skjuta ner för passagerarplan, fan, absolut så, men det är fan inte olagligt att köra runt med en sån där, om du har tillstånd och grejer, inte vet jag hur det funkar liksom. Men det, om jag kör runt en grej liksom och ställer den, alltså, kanske på order för jag är militär. Mm. Och sen någon kommer dit och trycker på en knapp och skjuter. Är det mitt fel då för att jag kör dit? Ja, på ett sätt och vis, fine, så va? Alltid ditt fel. Men, ja, jo. Det är, alltid, det är mitt fel alltid. Ja, men det är för att du har nog rysk blod i dig. Men det är alltid ryssarnas fel. Så. Ja. Jaha. Nej, men det är fan det. Är... Ja, och Brix tänker avdollarisera. Mm. Ja, vad ska vi säga? Det är väl inte så mycket att be för. Nej, alltså skulle de ha något val? Om dollarvalutan håller på att haverera så gör de det. Vad ska de göra? Klinga fast vid en havererad dollar. Nej, men det tror jag inte sker. Nej, men det verkar onödigt. Ja, det verkar fan jävligt onödigt. Det verkar så dumt, rätt och sagt. Alltså. Så är det. Ja, och det blir går allt närmare inbördeskrig i Brasilien. Tror jag inte alls det faktiskt. Det var noga, men... Det kan nog bli livat alltså på. Men inbördeskrigna, alltså det är färdigt med de här jävla konflikterna, inbördeskonflikterna. Det är den djupa staten. Nu ska man ha en sak jävligt klart för sig här. I det här. Och nu ska vi ta liksom en sån riktigt fundamental grej som jag tagit. Det var ju länge sedan jag pratade om det här. Alltså, men det landar inte på något vis. Alltså, det är en detalj som man måste tänka på när det gäller att härska genom söndring. Det funkar båda håll. Det fattar alla. Mm. Men sen är ju själva modus operandit på så vis. Alltså att man finansierar alltid den svagare parten. Ja, så man håller igång det här kriget. Ja. Och aldrig så mycket så att den vinner. Ja. Självklart. Det är så. Hur ska du annars hålla en konflikt igång? Ja. Liksom? Det är liksom, man måste komma ihåg det här. Conny minns det. Ja, det gör jag faktiskt. Det gör jag faktiskt. Det där fastnade jävligt snabbt i min skalle, för det där var jävligt logiskt. Ja. Men sen, det är ju inte bara det. Alltså, du stödjer ju naturligtvis den större parten också. Ja. Så du måste ju veta vad den har tillgång till. Så du vet vad den mindre parten behöver för att kunna försvara sig tillräckligt. Ja, precis alltså. Så är det. Ja, och... ja, vad ska vi säga? Det här med priset på en klippning. Ja, visst. En hårklippning alltså. Ja, det är ju en... Jag kan läsa det högt där om du... Den är ganska kort så. Om jag säger att priset på en hårklippning är dubbelt så hög imorgon, är det då för att jag helt plötsligt har fått dubbelt så höga kostnader? Eller är det helt enkelt för att jag kan och gör som jag vill? Jämför detta så här med elpriset. Mm. Alltså jag vad fan mer ska man säga nu? Jag vet inte. Om priset måste ha fått löneförhöjning. Det var ju det här med löneinflationen igen. Mm. Nej, men
det ja, för helvete vad hjärndött alltså. Och jag menar, är det jättebra kanske att ha då, där har du producenten och där har du konsumenten och däremellan ska du ha en spekulationsmarknad. Är det jättebra för konsumenterna? Ja, man kan i alla fall, man skulle kunna tänka sig att folk säger, men det kanske inte, men känns det inte ingen risk för att den här spekulationsmarknaden kommer att försöka äta upp det här så mycket den kan? Ja, typ. Nej, jag vet inte. Men det verkar som det finns en risk för att den här spekulationsmarknaden ska göra priset så jävla högt som möjligt. För att tjäna på det. Ja. Det, alltså, det, men jag vet inte, jag tänker att tokigt, det är klart. Ja. Egentligen består de väl bara altruistiska individer som gör sitt bästa för att sänka priserna för alla andra. Så alla får. Riksbanken arrangerar internationellt symposium om centralbankers oberoende. Fyra oberoende punkter också. Jaha. Ja, för fan. Du slår upp. Ja, det slår jag till. Ja, det. Jag tänkte att jag kan hålla låda om det ändå utan att läsa det här. Så det, ja, det där. Fyra paneler, ja. Alltså, ja, oberoende ur olika synvinklar. Alltså oberoende. Centralbankerna är alltså oberoende av klimat, betalningar, mandat och global policy. De ska alltså diskutera om centralbanksoberoendet alltså. Mm. Ja, vad ska man säga? Ja, alltså, jag tycker själva ordet centralbanksoberoende är liksom en paradox i sig. Ja, alltså det där är ju nog helt otroligt. Ja, det alltså. Är språkvård i sitt... Ja, det där är ju liksom det här. Det är bankprosa och ja, alltså, ja, det är inget annat alltså. Nej. Det är nog rent jävla bedrövligt. Ja, det är helt som jag säger. Alltså det är vad då centralbanksoberoende. Det är som att springa runt och säga verklighetsoberoende eller någonting. Ja, nej, det är tyvärr så jävla illa. Ja, om vi nu men det skulle kunna vara... nyttigt att ha liksom en nationell bank som så att säga håller i ansvaret för att det är samhällsnyttan. Ja, skulle som, säga att det är tvungen. Ja, det är ju ett understatement där. Alltså, det är så bliksamt. Ja, men vad fan liksom. Då kommer de, annars skriker alla kommunism liksom. Ah, okay. Ja, men jag har inget... många har ju den här vurmen för att det är bara enskild vinstmaximering som kan leda någonstans. Aha. Hade inte gjorts en enda uppfinning någonstans. Om de inte hade tjänat på det. Nej, och då kan man säga så, vad blir huvudsaken? Ja, det blir ju att tjäna. Ja. Och till slut blir det ju att tjäna, ja, tjäna till vilket pris som helst alltså. Om sen andra människor dör eller inte, det spelar ingen roll. Det här är ju bara liksom, det är en utvecklingsriktning även ur det perspektivet som är helt oundviklig. Ja. Det går liksom inte, kan det bli någon annan. Det är ju barnungar som tror på den där typen av liksom fetischism då. Ja. Och de brukar konkurrensen liksom. Ja, och de brukar sluta, men det är när deras ordförråd blir lite större. Ja, helt enkelt. Så, ja, det brukar precis, gå över alltså. Ganska tidigt. Ja. Men, som sagt. Det kanske inte är så seriöst det här med det ska nog målas lite till skulle jag säga, lite mer än manerskrattning. Det är ju det här att intressant om det är seriöst alltså. Kan vi hoppas på det frågetecken? Nej, vi ska se det så här. Det är seriöst. Ja, exakt, men det handlar om folkbildning. Du får ta ett steg i taget här. Alltså, och varför vi vill ha slutsvaret när de inte fattar någonting när de vill ha slutsvaret, det får du när du dör. Ja. Är du säker på att du vill ha det? Nej, det är inte jag säker på. Att man vill dö. Ja. Det kan vara så att man inte vill det. Mm. Ja. Ja. Men det är slutsvaret. Ja. Så... Jaha. Och nu är det på, ja, som sagt, kommuntoppen granskas efter Bodil Hansson-affären alltså. Och som sagt, jag är ytterligt tveksam till det här nu och jag har flaggat om Bodil av den anledningen alltså. Det tror jag att, faktiskt jag tror att Bodil har inte varit snövit genom hela sin karriär, det kan jag säga på en gång att jag inte tror. Men jag tror att nu har nog Bodil så att säga lite grann som bonusen då. Kan man säga. Det är liksom det. Skulle och jag skulle säga så här, någon bättre och mer talför typ än den här SKIFU-ordföranden om man vill ha så att säga, sätta åt korruptionen i stort i Sundsvall. Så han lär inte vara den minst kunnig i alla fall, så kan vi säga.
Han lär nog veta. Kan någon ha tänkt på det? Kan det här vara planerat? Mm. Mm. Och med det sagt så vi kan säga, vi när en förhoppning om att det är på det viset. Det hade varit jävligt trevligt. Mm. Ja, vi kan vara helt säkra på, vi kan vara helt säkra på att det här är en stingoperation. Det kan vi göra. Ja. Det kan man titta på till exempel hur har utvecklingen med FIFA korruptionen där. Det kan man se. Och då kan man se också hur brett de har gått i det här. Mm. Och att de, alltså bara sambanden mellan då Ryssland, Deripaska, Kubal, Bodil Hansson, Ann Linde, Lavrov, presskonferensen, alltså nej. Kineserna som kineserna. Var på besök och ja, det, ja. Det går inte det här alltså. Och inte en säkerhets... Ta hit hur mycket kineser som helst. Oppositionen får inte närvara uppe på Södra berget. Nej, det får de inte göra. Nej. Mm. Och sen är just i den här härvan också står för dörren. Ja, ja. Jag tror till och med att de har fan, börjat ta snyggare bilder på henne också. Alltså. Så är det också. Mm. Dessutom, jag såg hon har blivit snyggare nu på gamla dagar. Vem vet, hon kanske får gloria. Grejen är att de hade en bild för om det var i veckan eller förra veckan som jag reagerade jävligt starkt på. Mm. På henne. Och det, hon satt liksom framåtlutad. Ja. Hon ser nästan nunnelik ut på den bilden. Mm. Så, antingen hade hon något hårband eller någonting på pannan så var det ljuset som föll. Mm. Men det där var en bild liksom. Så jag kan säga så hade någon kommit in med den som referensbild till mig för att göra en bild på en nunna tatuerad en sån, så hade jag kunnat använda den. Liksom. Mm. Det var en jävla udda bild var det. Mm. Mycket, mycket udda bild. Mm. Ja. Det där är som det är helt enkelt. Mm. SVT vi... Ja, jag vet inte. Ja, du visste det inte att säga att du inte vet det hela tiden. Jag vet inte alltså. Ja. Ja. Som sagt, Borealis, ja. Mm. Boreas, ja. SVT visar en granskning att storföretag som Cementa och Borealis och SSAB skulle bli berättigade till stöd på flera hundra miljoner trots att de på olika sätt bundit eller prissäkrat sina elkostnader och därmed inte alls drabbas av högre elpriser på samma sätt som många hushåll. Alltså. Och ja, elstödet försenas då. Ja, ja, det är klart det. Mm. Å andra sidan så har vi inte haft någon elprischock på det sättet. De varnade ju för... Ja, vintern är inte riktigt här än, men vad fan, de så snackar om, var det inte 30 000 i månaden för hushåll liksom, det högsta eller vad det var och sånt där, man bara, det kan ju bli intressant om det blir så, men nej. Och den här Lula da Silva i Brasilien, alltså, han är ju lite sådär, det är lite, vad ska vi säga, Göran Persson, Carl Bildt och Jan Eliasson varning på det, va? Han ser ut att kunna ha svenska rötter faktiskt. Ja. Jag säger absolut inte att han har ord, men man skulle fan kunna misstänka det med tanke på hans visst alltså. 18 namn dömda för, eller misstänkta för korruptionsbrott alltså. Mm. 17 stycken plus han själv i den nya regeringen då som han... Ja. Och hur många var de? De är 60 stycken. Och 60 stycken för den nya regeringen. Mm. Och ledaren plus 17 andra, och just 17 andra också. Ja, men, whatever, liksom. Men fan, det är en tredjedel. Ja. Och de är inte alltså dömda för korruption. Det är inga misstankar. De har fan torskat. Ja. Ja. Och de går in liksom i Brasilien och går in i... Ja, men det ser nästan ut som någonting ska exponeras på något sätt. Det ska liksom bli så tydligt så till och med svenska förstår. Ja, men då, det är ju ganska praktiskt alltså. För jag vet inte, ett av de länderna på den här planeten som faktiskt skulle kunna sägas vara djupast infiltrerad av den djupa staten, det är just Brasilien. Mm, det ligger bra till. Och om man då pratar om den djupa staten i den meningen att det skulle kunna utgöras av de här globalistintressena då. Mm. Ja. Då kan man ju säga att de där svenska företagen, om man räknar upp dem i Brasilien, då undrar ju som jag sagt då, att finns det några andra företag där? Just. Eller, för det kan inte vara så många över liksom. Det är rena Wallenbergs-filialen. Men faktum är att börjar du rota sen runt i resten av Sydamerika, det är fan likadant överallt. Ja, i princip är det. Och de har fan varit där sedan 20 minuter innan telefonen uppfanns. Ja. Nästa. Precis. Det är helt jävla otroligt. Mm. Men Colombia kom de till i slutet på 1800-talet. Ja. Ja,
Liksom. Ja, det är... mycket av det där är ju jävligt sökbart på din blogg också. Ja. Ja. Så är det också. Ja. Jaha. Som sagt. Ja, det har kommit någon film här nu då som har gjort som... Ja. Det är borta i USA då, 6 januari och valfusker och allt möjligt och sånt där liksom. Och den, den kan nog vara värd att se, jag tror faktiskt det. Ja, det kan det säkert vara. Sådär. Vad ska vi prata om då? Vi tar inte tonläget i Teheran. Alltså det har vi inte varit inne på. Vi börjar med Iran liksom. Och 3 miljoner ute på gatorna och Elon Musk, han tycker att det är någon annan som ska driva Twitter. Jo, men det var det jag sa innan också. Musk also reportedly said that the fundamental restructuring of Twitter will be complete at the end of this week. Det, ja, det måste ju vara idag då. Eller nu på söndag. Ja, det är därför de inte får vara på jobbet. Ja, det är väl så. Det är väl så. Ja. Han ska bygga om deras kontor. Ja. Ja, han lägger in heltäckningsmatta utan avlyssningsapparater. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, alltså. Ja. Ja, ja. Det är som det är, alltså. I hög grad är det så. Jaha. Ja, nej, vi skiter. Ja, vi skiter. SD vill ge bort 18 miljoner i presentkort, liksom. Ja, om man inte har fattat det där med SD än, då vet jag inte vad, liksom. Oh. Här kan vi prata om istället, faktiskt. Det här med tajmingen och sådär. Mm, och det kan ha betydelse, alltså, att det kommer samtidigt, alltså. Ja, det kan det. Ja. Det behöver inte ha det, men det kan det. Ja, det kan det. Alltså. Och ja, de där servrarna, alltså, som de stod, det blev det ingenting. Blev det bara tyst med det? Det var bara en konspirationsteori. Då, ja. Alltså. Du kanske ska tala om vad det är bra ofta om också. Ja, det kommer väl till det. Va? Det här är ju mycket speciellt. Alltså. Och den 16 går det här igenom i USA då. Med val, mellanårsvalet. Kongressen får... utredningsmakten har de alltså, men ja, republikanerna fingrarna på den då, om vi säger som så. Ja. Och det är då han tillkännager att han är presidentkandidat utan datum. Men det är ju bra, då kommer ju alla slippa, alla som stör sig på att han pratar om valfusk och sånt, nu kommer de att slippa det i alla fall. Så men det, då är det väl så här att då har ju de utredningsmakten även på valet 2020. Eller är det något annat om? Säger det preskriberat kanske då? Nej, tror jag. Om det var, nej, det de har nog faktiskt utredningsmakten hur jävla långt bak de vill. Ja, men det skulle man väl kunna säga. Typ till 1776 som de skulle vilja, alltså. Men, ja. Det är väl lite så, va? Mm. Mm. Så ja. Så då är det väl så att säga som det är. I hög grad. I hög grad. Det enda som inte är som behöver bli, det är ju människors allmänna förståelse. Då, liksom. Men det tar sig där också. Det gör ju det. Och samtidigt som det här händer då, så den 28 september 22 utfärdar Berlins författningsdomstol en preliminär bedömning som förklarar att en fullständig upprepning av både delstats- och distriktsvalen sannolikt var nödvändig. Domstolen avkunnar sitt officiella beslut, alltså samma dag som Donald Trump gör de här grejerna. Alltså. Och det är verkligen det där med konstigt med det där Stuttgart, har vi inte hört av det än. Och det var ju en CIA-facilitet, ett så här safe house. Och då undrar ju vän av ordning, borde inte liksom han den där, han som tycker att Ericsson är liksom ett nationellt säkerhetsintresse för USA, han var ju CIA-chef, borde inte han känna till vad de här anläggningarna, och jag menar om han skulle vilja så skulle väl han kunna få reda på det, tror inte det? Eller skulle de anställda då? Jo, jag tror faktiskt det. De skulle, ja, men de skulle säga så här, nej, du Micke, det får du inte veta. Vi litar inte riktigt på det här. Du är tjock, va? Exakt. Men det gick ju över. Fortsving i helvete dessutom. Det var fan udda också. Ja, det var jävligt bra. Alltså. Det var jävligt bra. Ja. Och hur som helst alltså, den 16 september alltså, ogiltig förklarade resultaten och beordrades ett nytt val inom 90 dagar alltså. I Berlin och Tyskland. Ja, ordföranden Ludgera Seltin
konstaterar att frekvensen och allvaret av oegentligheterna var tillräckligt allvarliga för att påverka resultatet av resultaten och att allvarliga systemfel fanns under förberedelserna inför valet. Och så ska det ske inom 90 dagar då, senast den 14 februari 23. Mm. Och troligen blir det den 12 då. Mm. Och det här är ju naturligtvis lite sådär speciellt. Alltså, dessutom granskar förbundsdagen valrevisionskommittén resultaten då från författningsdomstolen i Berlin för att avgöra om det krävdes en upprepning av federala valet i Berlin den 7 november. Rekommenderade utskottet att valen skulle upprepas i 431 berörda vallokaler. Mm. Det är konstigt det här alltså, faktiskt. Och ja, efter att det så att säga socialdemokratiska partiet gick in i den fjärde Merkel-regeringen 18, utsågs Magdalena Anderssons goda vän Olaf Scholz både till finansminister och Tysklands vicekansler. 20 nominerades han som SPDs kandidat till Tysklands förbundskansler inför det federala valet 21, där det här fusket var då. Mm. Och ja, partiet vann ett flertal platser i förbundsdagen och bildade en trafikljuskoalition med alliansen 90 De Gröna och Fri Demokratisk Party den 8 december 21. Där, ja. Mm. Och då var väl då, Magdalena var väl då någon sån form av minister i så sammanhang, i det sammanhanget, så svensk i alla fall. Mm. Som förbundskansler övervakade Scholz Tysklands svar på den ryska invasionen av Ukraina, trots att Scholz hade ett mycket mer återhållsamt och försiktigt svar än i andra västländer. Ja, han övervakade en ökning av den tyska försvarsbudgeten, vapentransporter till Ukraina och en nedläggning av Nord Stream 2, alltså rörledningen. Scholz redogjorde för principerna för en ny tysk försvarspolitik i sitt Zeitenwende-tal. Ja, vad kan det här vara egentligen? Man kan väl säga så här att risken att Olaf Scholz kanske inte är så där riktigt, han kanske är mera underlivsporslins, kanske residerande karaktär egentligen. Det är inte svårt att få intrycket. Det skulle kunna vara så att det här är lite som ett Sassman-fönster, va? Den här valgrejen. Alltså. Mm. För egentligen blir det då man drar ut det här då, och sen så blir det ett val utan valfusk här då. Kan det dra med sig en massa grejer då? Skulle det inte kunna dra efter man säger. Ja, men hon var ju god vän med Magdalena där. Och det är det jag reagerade på, alltså, att det togs upp då när han blev vald där nere. Så fanns svenska medier, vad de skrev, Magdas goda vän. Det blir nog bra. Men om det visar sig då att den amerikanska militären är förvisso CIA då. Har gjort sådana där grejer och tagit emot valdata och fuskat. Och det här har man låtit ske, alltså de tyska sidan, då är det där en angelägenhet för amerikansk militär. Det blir det på en gång. Alltså. Det kanske man redan visste om. Man kanske visste att om man fick tag i kongressen på det sättet, så att man fick utredningsmakt, så skulle det kunna skapa ett tillfälle då viss given information som man redan visste var den fanns men inte kunde leta efter. Och faktum är att det kan vara jävligt länge sedan man räknar. Det var liksom inte dagen innan det hände. Nej, det var ett tag sedan. Det var otroligt. Och det enda som saknas här nu med alla de här liksom vågren, det är Myanmar. Men det kommer nog fan vad det lider det också. Det tror jag. Ja, just när det gäller val också. Och sådana här saker. Ja, men det tror jag också. Det tror jag också. Jag faktiskt tyckte nu när det är sån jävla fart på val i Brasilien och USA och Tyskland kommer här, alltså det, vad fan är Myanmar? Ja. Vi får se.
Vi får se. Ja. Nordkoreanska hackare ger sig på organisationer i Europa. Och som sagt, det står i Computer Sweden, och då säger vi bara Swedish Kings of Cyberwar. I Sverige är man nämligen världsmästare på att få det att se ut som det andra som gör såna här dumheter. Mm. Men med andra ord, världsmästare på att verka utan att synas. Ja, det är också, ja. Precis. Ja, det är ju precis vad det är, alltså, när man gör så. Det... Och nu ska de testa en digital dollar så här, och det lär ju stärka... Defaitisterna jublar. Ja, men... Några högtidsdagar. Men grejen är ju också så här, liksom att... Det ekonomiska problemet har ju uppenbarligen problem. Det håller på att haverera här. Vi måste ju ha någonting åt det. Det är klart, alltså digitala valutor, de finns ju redan. Ja. Tekniken finns, alltså det vore idiotiskt att inte använda det. Det kommer att komma med blockchain och här och hur mer exakt det kommer att visa sig. Liksom. Mm. Men jag menar, och det bästa är naturligtvis att låta det gamla gardet sköta. Och när det liksom skits för dem så, ja, liksom, det var ju dumt, då vet vi hur vi ska göra istället. Ja. Ja. Så, ja. Mm. Så jag förstår inte paniken när det kommer. Oh, de provar en digital dollar, nu ska de ta kontrollen över allt. Ja, men snark. Det är liksom inte det som är problemet nu. Problemet är befolkningarna. Mm. Det är där problemet ligger. Ja. Det är där vi har problemet. Problemet är just den reaktionen. Ja, det är problemet. Alltså. Och men nu har alltså det stora problemet är trögheten hos den stora massan helt enkelt. Alltså för min egen del nu, så jag är inte ens så irriterad längre på alla våra kära politiker, de som irriterar mig mest nu, det är den här stora jävla massan som står där och tuggar liksom, och skriker åt fel håll. Alltså det där är tröttsamt. Det är de som är problemet. Ja, är det. Svenska Dagbladet försöker med att en robotuppgift kan sänka förtroendet för Biden. Det tror jag inte på. Nej, jag tror inte det går att sänka. Alltså. Jag är inte säker på att det går att sänka. Det tror inte jag heller. Alltså. Men däremot så att det inte skulle finnas dokumenterat vilken typ av inkommande hot som systemen aktiverades emot då. Ja, det säger ju antingen att det är en falskflaggare eller att av det mer imbecilla slaget då naturligtvis. Mm. Jävligt bråttom, ingen planeringsstil någonting. Eller så finns det erfodligt dokumenterat och kan bevisa att man kan ju säga så här, att det här med att utredningsmakten hamnade i knät på republikanerna, det kan man säga så här, det kan nog stressa en och annan rätt så mycket. Ja, absolut, absolut. Ja, men jag tror det liksom, det känns nog inte så bra alltså. Nej. Det stressar upp både den ena och den andra liksom, och vi kommer naturligtvis att se konsekvenserna utav det. Vi har redan nu i helgen, nästa vecka, resten av året och 2023, jag kan inte ens föreställa mig riktigt, men... Och här har vi Sydkorea och Saudiarabien som har då knutit energi- och militära band. Mm. Hymner. Nej, och, liksom, och det får man lova sig över, med både Saudi och Sydkorea får ju ändå anses ha varit hyfsat jävla väl infiltrerade av den djupa staten. Ja, och så är det mera valfusk i USA igen. Pennsylvania. Ja, det var han Fetterman där, va? Ja. Han med stroken och grejer. Men alltså. Och det där är någonting annat. Det där är något... Vi får se. Vi får se alltså. Ja. Jag menar alltså... Alltså seriöst, alltså, den officiella bilden är alltså att de är så jävla korkade. Alltså, de väljer en kille som har en dokumenterad hjärnskada efter en stroke och fan knappt kan prata. Ja. Jag tror inte på det. Jag tror faktiskt inte människorna som bor där är så jävla korkade i huvudet så de gör det. Jag tror fan inte det. Ja, de valde ju någon dö också någonstans. Det stämmer. Ja. Det var någon död som blev vald också. Ja. Någon demokrat. Och det värsta är väl att det var troligtvis deras bästa. Liksom. Han var som Jesus liksom. Bäste man på plan. Han hade ju bett på att hålla käft i alla fall. För det är det många som kan göra nu. För nu annars blir det värre för de många. Minskade vapenlager skapade oro i västländerna. Piluttan då. Vilka är de ska försvara sig mot då? Ja, jag vet inte exakt sådär alltså. De är oroliga för att de är dåliga. Och dessutom är man orolig för att man har lite dåligt med vapen. Men sluta ge bort dem då för fan. Ja.
Hur svårt ska det vara liksom? Var det jättesvårt att räkna ut det? Men som sagt, vem fan ska de försvara? En anonym NATO-källa säger att frågan om välfyllda vapenlager nu är tillbaka och att läget skapar viss oro i vissa länder. Diskussioner uppges pågå kring hur man ska agera om enskilda länders lager skulle falla under den nivå som krävs för att landet ska kunna leva upp till de åtaganden som medlemskapet då i NATO antagligen då. Vad sa tyskarna här de sisten som hur länge de kunde stå ut med väpnar? Ett par dagar eller vad var det? Ja, jag vet inte. 48 timmar eller nej, vi får hoppas att inte Putin utnyttjar det här och bara storkriga här nu. Ja, som sagt. Faktiskt. Det här börjar ju bli liksom, vad ska man säga? Man kan säga, alltså det går alltså skitdåligt för Trump i valet. Ja. Så därför börjar de undersöka Biden nu. Det är ungefär som det går skitdåligt i Ukraina för Putin och därför annekterar han fyra områden och genomför liksom folkomröstningar. Låt oss hoppas att det aldrig kommer gå bra för dessa herrar, för då kommer de att ta över världen. Ja. Om de klarar av att göra sånt när det går dåligt för dem. Ja. Ian Lundin vinner framgång i folkrättsbrottet då i någon mening. Men vad ska vi säga egentligen? Vi kan säga grattis i svenska rättssystemet. Det imponerar bara mer och mer på omvärlden. Ja, Det är väl ungefär det man kan säga. Det är väl ungefär det man kan säga. Alltså. Och det är ju själva tanken med det här. Alltså. Ja. Ja. Och då har vi en fin kommentar. Ja, det svenska rättssystemet är vad det är. Och inte fan är det rättvist. Fast det var inte meningen heller. Nej, exakt så. Så är det ju. Och det är dags att fatta det liksom. Och, sitta, och man kan ju säga att det finns ju i de här alternativleden finns ju en och annan jurist och sådär. Ja, det sägs ju så. Ja, det sägs ju så. Folk som uppger att de är jurister och sådana saker. Mm. Och i det här läget då, när man vet att Robert O'Brien sa som han gjorde. Och det finns flagranta exempel på nu att svenska rättssystemet faktiskt inte duger till ett skitnåge någonstans. Alltså. Och man vet det här med att vi har den här folksuveränitetsprincipen. Och att hela det här jävla lapptäcket av undermålighet alltså när det gäller att fungera som ett rättssystem. Alltså det är klart att det är uppsåtligt skapat. Ja. Det var, alltså, vad är det för jävla dumheter alltså? Ja. Och antalet jurister som faktiskt har höjt sin stämma för att påkalla liksom att de det här är kardin... på ena handens fingrar. Ja. Noll faktiskt. Ja. Det är helt otroligt alltså. Helt makalöst. Ja, det är det. Och det är verkligen. Och jag skrev här för en dag sedan, nu när den amerikanska kongressen är klar så bör nog fler tänka på vilka preferenskartor som främst betraktas alltså. Och det är klart att man kan ju inte ha folk som är så att säga defaitistiskt. Som ger upp för minsta lilla. Nej, liksom, det går liksom. Nej, jag fick en sten i skon, jag lägger mig ner och dör. Anna. Ja. Jag behöver plocka ur skon för fan, eller stenen för fan. Ja. Nej, det är inte alternativ. Det duger alltså inte längre. Nej, det duger inte någonstans. Håller det inte ens en svensk rätt igång? Ja. Mm, det är som det är. I hög grad så. Ja, faktiskt. Och det kommer nya filmer efterhand nu såklart. Och det är liksom inte mycket att... Som sagt, techbolagens slakt i dagens PS... Här sparkas flest anställda och det är klart att... Ja, alltså de åker ju löpande banor nu för överallt alltså. Det blir vad det blir alltså. Ja, och som sagt, man hedrar Nikola Teslas födelsedag. Det här var lite lustigt så här, för det var en professor Baltasar som har skrivit det där också. Men den här professor Baltasar, han ser ju ut ganska säregen ut. Och han ser noga räknat ut som en här Christian Birkeland. Och det lustiga med Christian Birkeland och Nikola Tesla, det var att de hamnade på något vis i delo med storfinansen båda två. Det verkar Tesla som dog ju förvisso, men det gjorde Birkeland, han tog självmord. Då kom alla de här forskningsresultat och grejer från hans kärnkraftsforskning. De försvann då. Mm.
Hon gjorde ju det. Mm. Och Tesla hade lite samma öde till mötes där alltså. Det kan man väl säga, ja. Absolut. Mm. Och dessutom kan man säga att det är samma intresse och samma intressesfär. Ja, det kan man också säga. Ja. Och man kan också då konstatera igen, liksom att det här inte heller vetenskap verkar klara sig så jävla bra utan ekonomi. Nej. Nej, tanke alltså. Och det där Ericsson Tesla, eller Tesla Ericsson. Mm. Mm. Det ångrar de nog då. Ungefär lika smart som Saudi Ericsson. Och, ja. Vi får se. Mm. Faktiskt. Men får vi göra. Alldeles. Men att han, professor Baltas, han var så lik Birke. Ja, det är bara att titta. Så. Ja, ja. Kan du inte missa. Ja. Jag menar, fan, professor, det var ju på en program när jag var liten. Det fanns det inte tv. Jo, det gjorde det faktiskt. Ja. Det... Fast den var ju svartvitt. Det var... det är sant. Mm. Ja. Jaha. Och nu är det yvigt på redaktion. det var ju på den här moderna, inträdde modern tid där. Sen vet du, det var, nej, jag har ju varit med som uppfann elden. Liksom. Ja, men precis alltså. Och Sergej Lavrov och Xi Jinping hade likadana skjortor nästan då på, som sagt. Ja, det är som det är alltså. Ja, det var ju för jävla bra information att få reda på liksom. Ja. Vi tackar Expressen för detta. Ja. De hade skjortor på sig som var likadana. Ja. Och då ska de... Så var de något, tror jag. Heller. De skulle glädjas åt deras lidande, eller hur fan var det? Ja, förnedring. Ja. De var ju förnedrade, så skulle man... Ja, sluta. Jaha, svenska matpriser stiger mer än i grannländerna. Det man måste få tjäna. Spännande, ja. Fan, men då verkar man komma fram till att det här beror på att marknaden inte riktigt fungerar. Det finns ett fåtal aktörer som styr allting. Va? I Sverige? Ja. Men vi är ju fan en demokrati. Ja. Är ledande sånt? Nej, det tror inte jag. Det låter som konspirationsteorier. Ja, vad fan får också... de alla dumheter? Ja, ett fåtal stora aktörer liksom kan påverka priserna. Det får de nog fan visa lite mer uppgifter på om de ska tro det, faktiskt. Ja. De kan inte bara säga svenska matpriser skenar mer alltså. Det kanske inte, ska få finnas sådär stora korporationer som... Nej, om de finns så tycker jag inte de ska få finnas på det sättet. Så det tycker jag inte. Men de kan ju inte finnas här. Det är ju sånt som bara finns i utlandet. Hur stort ska ett företag få vara egentligen? Det är en jävligt bra fråga. Det kan vi ju ett helt mys om den frågan. Men liksom, det är skit. Det hamnar ju inom samma domän som hur mycket ska en människa få äga och varför. Och det är ju liksom, ta Saab då till exempel, det är ju uppenbarligen ett privat ägt företag. De skyddas av Säpo, och Säpo betalar jag med mina skatter. De kan ha fan, om de har hemligheter de vill skydda så kan de fan bekosta det själva. Jag uppskattar inte ens det de skapar det liksom. Nej. Jag vill absolut inte vara med och med fjärna dumheter. Ja, men så. Ja. Och jag vet inte heller vad man ska säga. Ja. Den här jävla Persson alltså. Det är Aftonbladet. Han får väl till det lite grann så där, men det går ju lite åt rätt håll, men det går ju liksom sakta och för jävligt alltså. Men samtidigt jag tror inte han kan ta det fortare än som han gick. Det så är det väl också. Och han sitter var med länge. Ja. Sen har vi en annan grej här alltså som med Astrid Lindgren där. Det var ju för 3-4 dagar sedan det här som man hade, på svenska ambassaden i Bangkok. Hade man Astrid Lindgren och den där duvan, va? Och de hade ju när la ju upp en bild på den här ormen också. Ja, den kannibalistiska ormen som var kung. Ja, just att det är kungskor. Och är det någonting som står högt i kurs där nere så är det deras kungahus. Mm. De är väldigt realistiska också. Här och han fick ju den där serafimerorden också. Har han också fått det? Ja. I det. Och Så av någon anledning. Oväntat. Ja, eller hur? Det hade jag aldrig kunnat tro. Det var svårt att förstå. Kobra-telefon hade han också. Det hade han säkert, ja. Så kan det nog vara, ja.
Ja. Det där är ju konstigt alltså. Mm. Det där är ju speciellt. Mm. Det är det. Ja, får man nog säga. Och man kan ju, det samma som, ja, som vi var inne på Brasilien och Sydamerika förut och Wallenbergsfärdens företag och deras närvaro där, så ja, men prova den här också då. Titta, du har Google, du har internet. Det är bara att skriva in namnet, skriv Eriksson. Skriv ABB. Hur kunde det bli så, liksom, tror jag? Det är väl slumpen igen. Ja. Ja, så har du ju Klaus Schwab. Han höll ju ett tal där på någon jävla World Economic Forum eller någonting. Ja. Men det är liksom, det är som att titta på en bondskörk, ja, liksom. Man bara, kom igen nu, kan någon människa få fullt allvar ta den där typen seriöst på något jävla sätt överhuvudtaget? Om du gör det så... Ja, då får du göra det. Då ska du inte ha rösträtt sen. Nej, men så. Då är preferenskartan... Ja, den är liksom Tar du svabben på fullt allvar, då ska du inte rösta. Alltså. Det är faktiskt... Och så här också. Den Wallenberg-konstellationen vi har nu, det är 50 generationen uppfostrad i att verka utan att synas. Mm. Och de sätter alltså fram Klaus Schwab och döljer sig bakom. Ja. Det är möjligt att de gör, men i så fall var det inte frivilligt. Och då hörde, om ni tror det fortfarande, så då hörde ni inte vad jag sa. Det gäller att man finansierar den svagare sidan så mycket att den inte vinner. Det där, ja, är viktigt. Ja. Och om någon tror att inte, ungefär som när ISIS dök upp, så tredje man på plan då som kom då, han var från Tjetjenien, från Ramzan Kadyrov. Och så är det ju liksom. Ja. Och om någon tror att World Economic Forum inte är så jävla infiltrerat som någonting har varit infiltrerat. Självklart. Ja. Men det är till och med så, alltså, så här nu liksom, när vi har kommit en bit här, så är det nästan så bara frågar man, undrar om det skapades just för att använda mot djupa stånden i slutet. Ja, men det är klart att det är så. Ja, visst, ja. Det är helt självklart. Det blir ju så till slut. Ja, men om ni tittar på den här FIFA-historien på Netflix. Mm. Ja, men varför blir inte Sepp Blatter fälld för någonting alls? För det är inte så att han inte har gjort någonting. Det är ju helt jävla uppenbart. Ja. Men fälld blir han inte. Nej. Han kanske har en deal. Han kanske har en deal, ja. Han kanske börjar hela hans grej. Det kan vara så faktiskt. Mm. Det kan vara så. Man kan säga så här att det var nog det enda sättet som återstod att rädda fotbollen överhuvudtaget. Faktiskt. Så kan man säga. Mm. Sen kan man ju diskutera om vi ska ha den jävla fotbollen. Men med det sagt, om folk vill sparka boll, fine, liksom. Det måste de få göra det. Va? Så länge det liksom inte skadar någon annan så får de väl göra det. Ja. Bara jag slipper. Ja, men lite så. Ja, för helvete. Det kan man väl säga. Ja, och som sagt, det här är gammalt. Artur Engberg. Vi ska recitera den här som jag har tagit på några föreläsningar. Mm. Och ja, man tror att det är en regering och riksdag som regerar kungariket Sverige, saliga och oskuldsfulla barnatro. Sveriges verkliga regent är varken Gustav den femte, Hjalmar Branting eller riksdagen. Det är i främsta rummet huset Wallenberg, alltså. Mm. En namnteckning av Knut Wallenberg har under vissa omständigheter större räckvidd än vilken regeringshandling som helst, med det då ingripet vilken regering som helst. Vilken, så blir det ju. Och jag tror han var medveten om det när han uttryckte det. Det kan man säga, han var ecklesiastikminister nästan. Så det var 1922-01-07 i tidningen Arbetet. Ja, med det går nu, vad ska vi egentligen säga? Att det har varit så här länge, det kan vi säga. Ja, ja. Svensk NATO-medlemskap kan dröja till nästa höst. Se där, ja. Vad konstigt. Mm. Helt jävla oväntat. Undrar om vi blir väl medlemmar till slut naturligtvis. Ja, dels för att få hit amerikansk jurisdiktion och sådär. Men även för att... Men det får vi ändå om det visar sig att vi har fingrarna i valet. Ja, jo, fine. Så är det ju. Men ja, vi får läsa se hur det blir med det där NATO-medlemskapet. Men jag menar, gå med i någonting som är dumt och gå under, det är ju också...
Ja, men det kanske ska till lite folkvilja. Ja, men det är jag visst, absolut. Alltså. Det kanske måste spela så lite. Mm. Mm. Det måste bli så dyrt så att... Ja. Ja, det är ju alltid en effektiv väg alltså, när det gäller att nå svenska. Alltså. Mm. Ja. Och det kommer vi nog få märka 2023, jag misstänker att det kommer bli... Mm. China attacking Taiwan, a mistake like Russia in Ukraine, top US general. Jaha. Mm. Alltså, de här analyserna som finns på de här insider paper och så vidare, så det, ja, det får man ta lite för... Jag måste erkänna att jag läser aldrig dem. Alltså, liksom, det är liksom, ja, men det där är liksom sidor som, men det finns ingen djupstat, det finns ingenting. Alltså. Så det blir lite som det är alltså. Ja. Ja, faktiskt. Det är lite patetiskt nästan. Och jag vet inte, vi kan ju hålla på så här i flera dagar egentligen. Vi kommer ju tillbaka till det där som vi börjar lite grann med. Njut av förnedringen, ja, av Putin, Expressen, och Trump. Ja. Alltså. Det är alltså rubriken. Ja. Njut av förnedringen av Trump. Kina har pikat, Ryssland retirerar och Trump är körd. Det finns hopp, gott folk. Så twittrar nyligen en världskände historikern Timothy Snyder. Det ligger mycket i den observationen. Trump har visserligen inte gett upp. Natten till onsdag lämnar han det väntade beskedet att han kandiderar till presidentvalet 2024. Nej, han är presidentkandidat, sa han. Ja. Ja, och alltså, han har varit uträknad. Men var den? Ja. Jag förstår ju att folk liksom tolkar det som 2024, absolut. Men vi ska vara noga med det. Alltså, det är möjligt att det kommer visa sig inte betyda någonting. Men... Ja. Ja, vi får se. Man kan ju lika bra tolka det som att jag kandiderar, eller jag kommer att kandidera. Mm. Ja, det gör han väl redan nu. Ja, han har gjort annat. Ja, egentligen. Om det är valfusk och det är kongressen avslöjar det, han kandiderar till att vara president. Han har ju däremot inte gett upp. Nej, han har inte uttalat det. Så då är han fortfarande kandidat till valet 2020. Ja. Han kan ju faktiskt ha tänkt så, men han säger alltså då när det blir bekräftat att republikanerna får majoriteten i kongressen. De har alltså den här undersökningsmakten. Då passar han på. Ja, det är väl som det är. Det är som det är faktiskt. Som sagt, och ja, Aftonbladet gör vad de kan för att göra bort sig själva. Och det är väl så att säga tanken med det. Det är väl inte så mycket mer att säga. Och har de spelat Trumpkortet nu då? Var det det som kom? Det var nog det, va? Det är det, va? Det får man nog säga. Så får man säga. Och lagändringen om utlandsspioneri röstas igenom av riksdagen. Ja, vi får väl se vem den lagen är ägnad att få uppmärksamhet av. När skulle den träda i kraft? Efter nyår tror jag, va? Vad fan det var. Och jag vet inte, alltså det hintades ju dessutom. Men du, hur blir det där då när man påverkar som politiker, journalist eller allmän handläggare i djupa staten då? Om man har hållit på att bilda opinion kring situationen i det landet. Alltså. Ja, eller om vad som helst. Man försämrar helt enkelt relationen till främmande makt. Mm, det gör man ju. Ja, men skriver man rena lögner och så... om andra länder och så liksom, så man borde ju faktiskt inte få göra det. Ja. Nej, det borde man inte få göra. Nej, det verkar jävligt dumt det där. Faktiskt. Ja. Det skulle lätt kunna bli så att giriga jävlar skulle liksom kunna stöka till det ordentligt. Ja. Ja, men då har vi ju hunnit runt. Vad bra. Nej, vi har, för jag kan ju ta någon meter till här, så det... ja, brist på material. Ja, vi tar Kadhammar och skåpet då. Okej. Du vet, alltså, när Kadhammar börjar kritisera Putins frisyr. Ja. Som överkammar alltså, flint, va? Ja, då är det då är klockan slagen. Nej, vi skiter i Kadhammar. Nu har vi redan, det är samma jävla rappakalja. Fast det är ännu värre. Alltså, det är samma tema liksom. Mm. Men man kan väl säga att det är ju Reine som har delat det här, va, från början, tror jag. Ja, jag tror det var Reine som skrev det först. Men skitsamma. Han börjar ju, tack och hej Kadhammar. Ja, vi kan nöja oss med det bara. Ja. Tack och hej Kadhammar. Hade vi något som helst hopp om att du skulle visa det var något att ha för våran del liksom, så försvann det. Ja. Där visar du hur djupt i skiten du sitter, helt enkelt alltså. Ja, alltså, jag vet inte.
Så är det. Och jag menar rubriken. En regim av stål på ett fundament av lögner. Liksom. Ja, visst. Ja. Jag menar liksom att Putin står på fundament av lögner. Vad fan står du på då? Din jävla biljardboll. Ja. Nej, jag vet. Ja, men vi tackar väl för den här lilla sittningen. Och sen så, ja. Får går vi se. och åt, vad heter det? Åtnjuter? Nej, vi åthävor. Nej, vi gör någonting åt våra nikotinabstinens här nu. Jaha, jag, ja det tycker jag. Ja, men det får vi göra. Och sen får vi önska alla en riktigt trevlig helg. Och vi kommer återkomma här lite titt som tätt nu. Sen när vi får ett bra samtalsämne kan vi göra lite korta grejer också. Så här, inte sitta här och dra massor. Ja, men jag funderar på kanske om vi skulle ta någon sån här själslig artikel på bloggen och läsa lite och kommentera. Ja, men det kan vi göra. Vi får se. Mm. Vi får se. Ni får gärna göra något konstruktivt. Hör av er vad ni tycker vi ska ägna oss åt. Alltså. Ja, och det blir inga nakenbilder, glöm det. Nej, det blir inte. Tack ska ni ha allihop. Ja, okej. Trevlig helg.